premiär för basket-EM i Vannes, Frankrike. Sverige är med i EM för första gången sedan 1987. Och det är dags för en ödesmatch direkt. I en allt annan en enkel grupp som möter Sverige Italien idag. Och det är en nyckelmatch om det ska bli avancemang för de svenska damerna. Vi hälsar er hjärtligt välkomna till EM-studion där vi här i TV10 kommer att följa alla Sveriges matcher i mästerskapet. Svenska landslaget, de kom till Frankrike i torsdags och rapporter från landslaget säger att storskytten och nyckelspelaren Frida Eldenbrink inte har några som helst känningar av den handledsskada hon plågats av en längre tid och som satte EM-spel i fara. Det blir tävlingsdebut för Frida sen operationen i den här viktiga matchen mot Italien alltså. Och två förväntansfulla experter tar plats i studion under hela mästerskapet. Det är Jenny Håkansson och Per Stymer. Per, vår expertkommentator med i runda slängar skulle jag säga 144 landskamper, ja, har du spelat? 150 ungefär. Det låter lite bättre att runda uppåt. Ja. Hur stort är det här för svensk basket skulle du säga? Det här är jättestort för svensk basket och naturligtvis speciellt för det svenska damlandslaget. Det är ett bevis på den satsning som det svenska basketbollförbundet har gjort på damsidan. Och nu är man framme vid den stora dansen, man har inte varit på väldigt länge, så det här ska bli otroligt roligt. Mm. Jenny, assisterande coach för U20-landslaget och stenkoll naturligtvis på de här tjejerna. Vad är dina förväntningar på dem? Jag tror att vi kan förvänta oss ett lag som kommer ut och laddade efter förberedelserna som de har haft. Ett sammansvetsat lag, fokuserat och mycket aggressivt. Och det här, det är startfemman som ska göra det. Elin Eldebrink som ska styra det som sker på plan och se till att bollen hamnar i rätt händer. Det är Frida Eldebrink, poänggörare i världsklass. Alla lag kommer få svårt att stoppa henne. Elisabeth Engnell, most valuable player i basketligan i år efter att ha lett Norrköping till SM-guld. Khadija Andersson, stor internationell erfarenhet, strålande form i EM-kvalet. Och Louise Halvarsson som ska ha mycket boll för att Sverige ska prestera. Och som också, precis som Elin Eldebrink, har spelat i Cagliari och därmed har stenkoll på det italienska motståndet. Sverige gjorde ett fantastiskt kval. Det efter en inledande förlust mot Rumänien och sen hade man 7 raka segrar, inklusive 2 mot Spanien, Jenny. Mm, man inledde med att slå Spanien då på hemmaplan i den matchen, vilket bara det var över förväntan. Och sen så följde man upp det med att slå Spanien på deras hemmaplan, vilket ju var en fantastisk vinst. Då hade de dessutom flygit in en av sina världsstjärnor ifrån Women's NBA, Sancho Little, som är med nu också. Mm. Sverige spelar nu 3 dagar i rad, kvällsmatch mot Ryssland imorgon och just Spanien på måndag. Och de 3 bäst placerade lagen från varje grupp går vidare till från första gruppspelet till andra gruppspelet. Vi har grupp A, Montenegro, Ukraina, Turkiet och Slovakien, och där är Turkiet en av guldfavoriterna. I grupp B, det är Sveriges grupp och helt klart en grupp som bedöms som en av de tuffaste grupperna i mästerskapet. Grupp C består av Serbien, Lettland, Frankrike och Storbritannien, där värdnationen Frankrike är en absolut favorit. Och grupp D, Litauen, Vitryssland, Tjeckien och Kroatien. Favoritskap i hela EM, Per, håller du med om att det är Frankrike eller har du fler eller andra? Ja, nej, Frankrike är en av de stora favoriterna. Senast förlorade man OS-finalen i London mot USA. Men annars så är det ett väldigt öppet EM. Ryssland brukar alltid av tradition placera sig bland de 3 främsta. Turkiet ser väldigt bra ut. Men det var en artikel i franska sporttidningar idag som just betonade att det är väldigt öppet och ovisst. Men naturligtvis Frankrike på hemmaplan får bära favoritskapet. Mm. Och Sverige har hamnat i en jättesvår grupp, helt klart. Ja, det är något som man kallar dödens grupp även i andra, alltså från lag som spelar i andra grupper. Det är ju jättetufft och nyckelmatchen är ju helt klart idag mot Italien. Sverige värmer just nu upp i Vannes och resan dit den började i torsdags med tidig uppstigning och avfärd från Södertälje till Arlanda för en resa som man har väntat på länge. Thank you.
och glad nu. Jag har varit laddad för det här sen förra sommaren, så det känns jätteskönt att det väl att vi liksom är på väg nu, och man vaknade ändå och var helt klarvaken i morse fast klockan var tidig morgon sen natt, så att det känns jättebra att vi är på väg nu. Men nu har ni varit i Litauen på lite uppvärmningsmatcher. Hur är stämningen i truppen efter det? Nej, men den är bra. Alltså jag tror att alla, som precis som jag sa, alla verkligen väntar på det här och tycker att det är kul att, att vi är på väg och att det är igång. Liksom. Sen fick vi avsluta med vinsten ner, och det är ju alltid skönt. Så vi får ta med oss den bra känslan då när vi åker iväg nu. Det känns lite overkligt än ändå att det verkligen är så här nära nu, men det ska bli jätteroligt. Jag tror alla hade jättesvårt att sova igår, för att man vi har bara gått och väntat på det nu sista dagarna, så det, jag tror ingen fattar någonting egentligen. Men ni har ändå varit tillsammans i flera veckor nu och kunnat ladda upp. Hur har det varit för dig personligen? Det har varit bra. Det har varit nyttigt för mig eftersom jag inte var med förra året i EM-kvalet. Så det första lägren var jättenyttigt att få internationell erfarenhet igen efter att ha spelat i damligan. Och för laget så är det ju otroligt viktig period, för att det är så korta förberedelser, så att allting måste sitta från början egentligen, och varje träning måste man ta ett liv framåt. Men det tycker jag vi har gjort, och senaste matchen mot Kina var jätteviktig, för då klickade det offensivt framförallt. Och nu så är vi då på väg ner till Frankrike. Hur ser dagen ut för er? Nu landar vi i Paris snart och åker buss 4 timmar till Vannes. Sen så tränar vi under eftermiddag kväll. Så ja, en vanlig resdag egentligen. Just nu är man väl lite mörbult, jag behöver sova lite. Men annars så känns det jättebra. Det är kul att vara här, och när vi börjar liksom åka och träna i hallarna där vi ska spela och så då tror jag att allting kommer falla på plats. Så det känns bra än så länge. Börjar allvaret komma och nervositeten? Alltså jag tror inte vi riktigt förstår. Det är väl först då när man står där mot Italien första matchen och nationalsången spelas, som man verkligen kommer att liksom, det kommer sjunka in. Men just nu visst, jag tycker vi är fokuserade och vi har haft bra träningar och bra förberedelser, så att visst, nu är det allvar liksom, men vi får inte glömma att ha kul också när vi spelar. Så. Mm. Underbart att få komma landslaget så otroligt nära. De är säkert jätteglada åt alla de här sovbilderna vi har fått på planet också. Hur stor roll spelar taktiken inför en sån här nyckelmatch som den mot Italien? Den spelar jättestor roll. Det är fantastiska spelare i svenska laget och också i det italienska laget. Och för att man ska kunna få ut max av varje spelare och se till att alla spelarna får just hamna i de situationer som gör att de kan prestera bäst, så betyder det ju otroligt mycket. Mm. Och den som har lagt upp den taktiska planen för den här matchen är förstås förbundskapten Lasse Johansson, som gett oss en exklusiv inblick i vad nyckeln blir för just dagens drabbning. Vår främsta offensiva spelare, Frida Eldebrink, tar mycket avslut och ska ta mycket avslut. Och ett av spelen som vi använder för att få Frida en bra position bygger på samma grunduppställning, där vi sätter Frida Eldebrink i det här fallet i ett hörn. Spelet börjar med genom att vi dribblar bollen till samma sida som Frida befinner sig på. De här två spelarna sätter två screener för att vi ska kunna få över bollen till andra sidan genom en passning. Här kan man säga att spelet börjar genom att de här två återigen sätter två screener för Frida Eldebrink, som kommer ut och fångar bollen i den här ytan. Härifrån så är det upp till Frida. Vill hon skjuta får hon skjuta, vill hon attackera får hon attackera, vill hon skapa för någon annan får hon skapa för någon annan.
Frida, en enorm betydelse förstås då för den här matchen och hela mästerskapet. Ja, visst är det så. Hon snittade nästan 21 poäng i kvalet och den spelare som måste offensivt lyckas. Så här får vi en inblick i vad man vill att hon ska fånga bollen och därefter skapa för sig själv eller för andra. Så hon är den absolut viktigaste anfallsspelaren i hela laget. Mm. Det är strax dags för Sveriges premiärmatch i EM-drabbningen. Det är Italien alltså som står för motståndet. Och när vi kommer tillbaka, ja, då hör vi Sveriges nyckelspelare och deras tankar inför premiärmatchen. TV10 är det strax dags för Sveriges premiärmatch mot Italien i basket-EM. Strax uppkast i Van Frankrike. TV10 är också kanalen som ger er alla matcher från både Stanley Cup-finalerna och NBA-slutspelet. Match 2 i Stanley Cup-finalen mellan Chicago och Boston i natt. Och imorgon NBA-final San Antonio Spurs-Miami Heat där det är helt jämnt. 2-2 i matcher, dags för match 5 där. Men nu ska vi ta oss till Vann, nordvästra Frankrike, där vi har ett laddat Sverige. Ett Sverige med gott självförtroende som har varit väldigt tydliga med att de inte åker till EM för att lära, utan för att vinna matcher. Det känns jättebra. Just nu är jag lite så här pirrigt, lite nervös, men det är så det ska vara så här innan match. Och handleden, den har ju oroat många. Har du några känningar i den? Nej, inte alls. Den känns jättebra. Nervositeten, hur tacklar du den så här precis innan? Alltså, man måste ju vara nervös. Alla är ju nervös. Liksom. Det hör ju till. Liksom. Så försök att liksom vara lugn ändå och liksom inte tänka på det, utan bara liksom gå in och skjuta nu och värma upp. Och, ja, vi har ju en bra känsla nu inför, så att det kommer nog gå bra det här. Du har sagt att du är lagets hjärta. Vad betyder det ansvaret? Ja, man säger, alltså, det är mycket ansvar, men jag tycker det är kul att ha mycket ansvar. Och jag har fått liksom, ansvar och förtroende att ta mycket avslut och vara ledaren i laget. Vilket är liksom, jätteroligt och liksom, en stolthet att få göra det. Yes, du har ju spelat i Italien de senaste 2 säsongerna. Vad skulle du säga om italiensk basket? De spelar väldigt fysiskt och väldigt snabbt spelar de. Så att, men jag tycker ändå att de är väldigt lik oss i spelstilen och så. Så att för att stoppa dem så tror jag att vi måste göra dem ganska irriterade. Alltså spela ganska tufft mot dem också så att de, ja, kommer ur balans. Så att de inte får göra det de vill göra. Och du har ju mött några av dem i klubblag. Är det något speciellt namn man ska hålla utkik efter? Ja, det är väl deras postspelare är väldigt duktig. Och även deras point guard. Så det är väl de två som är, jag tror det är nummer 4 och 13. Jag kommer inte riktigt ihåg vad de heter. Men ja, de är riktigt bra. Så att de måste vi hålla extra utkik efter. Och hur känns kroppen och nervositeten för dig? Det är väldigt nervöst just nu, men det är bara bra känsla. Så att, jag tror att det släpper när man kommer in på plan och börjar värma upp och så. Så att, ja, det känns jättebra. Tack så mycket. Tack. Och Jenny, det har väl diskuterats lite grann huruvida det skulle bli ett högt tempo i den här matchen eftersom båda lagen gärna spelar så. Eller om Italien faktiskt ska försöka dra ner tempot. Mm, det är ju två lag som båda, som du säger, gillar att spela med tempo och man pratar ju om att, ja, men båda gynnas av ett snabbt spel. Men frågan är ju om det faktiskt är så att Italien kommer vara det laget som försöker dra ner lite på Sveriges tempo för att stoppa det. Mm. Och det har diskuterats lite olika. Och det är några tjejer i det svenska laget som verkligen måste göra sitt för att det här ska gå hela vägen. Mm, både Frida och Louise som vi såg i inslagen och även Elin Eldebrink. De tre behöver leverera i varje match som Sverige ska prestera. Mm. Definitivt. Vi hör vad förbundskapten Lasse Johansson säger inför matchen nu hos Isabelle Bontenstern. Ja, Lasse, då var det dags. Hur är känslan i truppen? Jag tycker den är jättebra. Vi har haft bra förberedelser hela vägen egentligen och arbetat hårt och försökt skapa ett spel som vi vill ska hålla. Och nu är det upp till examensbevis lite grann. Och det är Italien som är första mötet. Det är en otroligt viktig match. Vad betyder den för er? Den betyder väldigt mycket. Egentligen så ser vi inte att den ena matchen är viktigare än den andra. Vi ska ta minst en eller två segrar för att gå vidare till nästa runda. Och givetvis underlättar det om vi tar en redan mot Italien i första. Men det är en stor match för oss. Det är ingenting att hymla om.
hur ska ni då spela här bakom och alldeles strax? Vi måste få upp aggressiviteten i vårt spel, försvarsspelet framför allt, och även det ska generera farten i anfallsspelet, och det är så vi egentligen alltid vill spela oavsett motstånd. På andra sidan har vi ett Italien som faktiskt också vill spela med högt tempo, så att jag hoppas på en fartfylld match. Men när det just är i Italien, är det någonting speciellt tjejerna ska tänka på just mot det laget? Ja, det är det. Vi måste vara beredda på deras aggressiva försvar och lite slå aggressivitet med aggressivitet. Sen så har de olika anfallsrörelser som bygger på backscreens på ibland stora spelare, ibland små spelare, som är ett farligt moment som vi måste se upp med. Att tjejerna är nervösa är ju ganska självklart, men hur känns det för dig själv? Lagom tycker jag. Det jag brukar säga att ju hårdare man arbetar, desto mindre nervös behöver man vara. Och jag vet att vi har arbetat väldigt hårt, så att jag känner mig lagom nervös. Tack så mycket. Jenny, Lasse som har skrivit på för två till inför ett mästerskap. Vad säger du om honom? Ja, det visar ju hur mycket det betyder för ett svenskt landslag att ha tagit sig så här långt. Vilken prestation det är från honom och från laget bara att ha tagit sig hit, att man väljer att förlänga då. Mm. Och han har gjort ett fantastiskt jobb med laget, och han är en väldigt ödmjuk person men som ställer höga krav. Han har fått ihop den här gruppen otroligt bra och fått dem att prestera på riktigt hög nivå. Mm. Att den här matchen mot Italien, Per, kommer nu, ser du det som en fördel eller en nackdel när ni väntar två kanske svårare matcher efter mot Ryssland och Spanien? Jag tror faktiskt det kan vara en fördel att de får den här absolut viktigaste matchen på en gång. Man hinner inte fundera, man hinner inte bli för nervös, utan nu vet man, båda lagen vet att de ska vinna. Mm. Jag tror det passar Sverige bra. Mm. En seger här kan alltså räcka för avancemang för tjejerna. Vi riktar våra blickar mot Vann, där Sverige går in i sitt första mästerskap sedan 1987. Och redan i premiärmatchen så gäller alltså allt. Det är strax dags för Sveriges premiärmatch mot Italien i basket-EM. Strax uppkast i Vann, Frankrike, och vi ska ta oss dit. EM är igång. Det börjar närma sig dags för nationalsånger inför det som är Sveriges premiärmatch. Laddat gäng som vi vet kommer att göra precis allt för att vinna den här viktiga nyckelmatchen. Ja, det är verkligen nyckelmatchen den här mot Italien, och det är det för Italien också. Så det är ju egentligen allt på spel för båda lagen i den här matchen. Mm. Vi har pratat mycket, Jenny, om nerver och så vidare, men det här är ett lag som inte låter sig påverkas av så himla mycket sådant. De är vana vid de här situationerna, även om de aldrig har spelat ett EM-slutspel. Senast vi var i EM slutspel var många av de här inte ens födda, men de har spelat många tuffa matcher i sitt liv och de är redo, helt klart. De har hamnat i en dödens grupp, Per. Vad kan vi förvänta oss? Jag tror det kommer att vara otroligt jämnt. Små detaljer som kommer att avgöra, och vi hoppas att de blir till vår fördel. Det är dags för nationalsånger. Premiär för Sverige i basket-EM, ställningen 31-30 till Italien i det som är en nyckelmatch för Sverige i en svår grupp. Knapp ledning alltså för Italien. Känns det som ett typiskt scenario för en premiärmatch i en måste-match? Ja, det tycker jag att man kan säga. Det var ett väldigt trevande Sverige som kom ut. Mycket nerver, spelet var inte riktigt på plats. Man har kommit in i matchen lite mer under tiden har gått, men fortfarande inte kommit upp i den nivå som man behöver vara. Elin Eldebrink haltade av efter den här situationen, och det såg illa ut där. Ja, det ser ut som att få ett knä i baksidan av låret här, en lårkaka, och naturligtvis ett enormt avbrott om inte hon kan spela andra halvlek. Elin som har fått i 2 treor och skjutit okej därifrån, men förhoppningsvis kan man ta hand om det nu under halvtidspausen. Mm. Vi uppdaterar så fort vi vet naturligtvis hur det ligger till där med Elin. Och det var en trevande, en ganska svag inledning för svensk del. Desto mer aggressivt från Italien. Mm, Italien kom ut starkt, gjorde de första poängen. Och de som vi ser här
På videon här så letar de efter att sätta backscreens, precis som de pratade om inledningsvis, coach Lasse Johansson. Och här kommer de i en situation där vi ser nummer 14 här, den stora spelaren, som hamnar mot en liten svensk spelare som kommer ut och ska försvara henne. Nu är vi inte ens där ifrån svenskt håll, utan hon får ett ganska enkelt avslut under korgen. Och så har det sett ut ganska symptomatiskt under den första halvleken, att Italien har kunnat göra lite som de vill under korgen och Sverige har hamnat efter. Just den här rotationen också skapar problemet i returtagningen. Sverige har problem att freda egen korg. Man hamnar i det för att man roterar alldeles för långsamt om man skyddar inte korgen. Nu har de missat en del, men det har inte varit så stabilt som det borde vara om man har låtit de stora italienska spelarna få för mycket utrymme. Sverige börjar dra på sig en del fouls. Ja, och det är precis av samma anledning. Man hamnar efter med de stora spelarna och har foulat. Louise Halvarsson 3 fouls tidigt i matchen. Och redan i första perioden behövde man rotera in på Danielle Hamilton Carter som vi ser i bilder. Vilket visade sig inte vara ett så stort problem. För hon gjorde ju det kanske bäst av alla de som spelade defensivt. Mm. Inför matchen såg vi Lasse Johansson hur han vill sätta Frida Ellebrink i spel. Hur tycker vi att det har sett ut? Det har lyckats några gånger. Här kan vi se ett exempel på just det spelet som Lasse ritar upp. Vi får upp Frida från motsatt hörn här och kommer runt och kommer att få bollen precis i den positionen som han visade inledningsvis här. Precis, hon kommer och läser den här screenen. Hon curlar runt och får den och hittar Khadija Andersson där under korgen. Som jag tror Danielle Hamilton Carter där kom in och plockade upp returen sen. Men annars har man haft lite svårt att hitta lägen från de situationerna också. I timeouten har vi hört hur de har försökt justera det här så att det ska fungera. Sätta screensen lite högre upp eller lite längre ner, lite mer aggressivt. Och Italien också, de går under. Vilket gör att de släpper Sveriges skytte lite mer. Vilket är något som vi både kanske inte har kunnat utnyttja och sen när vi har utnyttjat det har vi inte skjutit så bra heller. Nej, vi skjutit, kan inte nöjd med skyttet. Kom det ner helt, muttrandes. Helt bedrövligt. Det går inte att skjuta 8 av 33 från golvet under 30%. Det blir en enorm problem eftersom vi också är mindre. Vi kommer inte till de avsluten heller där vi kanske är som bäst som skyttar just på grund av de här detaljerna som Italien gör i försvaret. Man kliver under, kliver ifrån. Som man har gjort mer och mer med tanke på hur dåligt Sverige har skjutit. Så vi behöver få i ett par bollar. Tjejerna behöver få mer timing, få mer flyt i anfallsspelet. Fortfarande krampaktigt och lite mer balans. Inside-spelarna har än så länge knappt varit med i anfallsspelet. Mm. Väldigt tajt. Måste få större ytor, större djup i anfallsspelet. Mm. Sverige har inte nått upp till den standard vi naturligtvis vill ha dem. Men det är ganska jämnt ändå. Tror du att det kommer se bättre ut när de kommer tillbaka efter paus? Jag tror att vi kommer se en matchbild som är lite annorlunda i den andra halvleken. Nu har båda lagen spelat av sig lite grann och de kommer kunna, jag tror både Italien och Sverige, så jag tror att det kommer vara en fortsatt jämn historia hela matchen, men jag tror att det kommer se lite mer, det kommer se lite bättre ut från båda lagen tror jag. Toppbasketen den fortsätter här i TV10 som också visar alla NBA-finaler. Natten mot måndag då är det San Antonio Spurs mot Miami Heat där det är helt jämnt. Det står 2-2 i matcher och ni som inte kan vänta tills dess, ni går in på viasatsport.se för där får ni det bästa från slutspelet hittills med bland annat dunkarna. Definitiv retur genom Lance Stevenson. Sådär, ja. När vi frågar efter honom så dyker han upp. Och Indiana Pacers kommer vinna nu den duellen. 3-2 läge. Paul George dunkar i 2 poäng. Det står 31-30 till Italien inför andra halvlek i Sveriges EM-premiär. Elisabeth Engnell har hållit Sverige kvar i matchen med sina 8 poäng. Senare ikväll följer vi svenskarnas jakt på seger i Speedway-meckat Polen. Speedway Grand Prix från Gorzów här i TV10 klockan 19.00. Snart dags alltså för mer Sverige från Frankrike där vi vill se naturligtvis mer aggressivitet och bättre skott.
Ja, man behöver komma till bättre lägen. Och jag vet inte om man kanske behöver vara mer aggressiv. Självklart så behöver aggressiviteten finnas hela tiden. Men man behöver hjälpas åt och få ett mycket bredare och djupare spel. Bättre avslut, bättre balans. Nu hittar man inte fram till de här lägena där man ser ut att vara bekväma helt enkelt. Mm. Vad tror du det? Ja, nu hör vi lite av vad som sägs. Det är väldigt bra placerade mikrofoner. Men vad skulle du vilja se? Vad tror du att de har pratat om? Jag tror att täta till försvaret. Det måste man göra och stoppa Italiens poänggörande under korgen och att vi hamnar efter hela tiden. Så att jag tror att precis det som Per pratar om, offensivt, samma sak defensivt, att se till att vi spelar tillsammans och verkligen gör ett mycket tätare och mycket tajtare arbete. Mm. När det är så mycket som gäller i den här matchen, tror jag att det är nerver som spelar in? Absolut, men det borde det vara för båda lagen. Mm. Så att jag tror inte att det är någon skillnad. Jag tror att, ja. Mm. Då tycker vi också att vi släpper iväg Per så du hinner upp till kommenteringen och så drar vi igång andra halvlek. Italien då med 63-64, men det återstår mycket basket i den här turneringen. Ja, visst gör det. Otroligt synd att man inte dels sätter straffen alternativt när man fick det fantastiska läget inte på idén. Och vi är alldeles strax tillbaka med analyser, höjdpunkter och intervjuer från Frankrike. Vi är strax tillbaka. Förlust för Sverige i EM-premiären mot Italien och det med en poäng. Vi ska titta på hur det gick till och vad det här innebär alldeles strax. Och här i TV10 så ser ni också alla matcher från både NBA och Stanley Cup-finalerna. Andra matchen mellan Chicago och Boston i natt och San Antonio-Miami i morgon. En match där det står 2-2, femte matchen där. Det var så nära. Det inleddes inte som vi ville, men det var så nära och det höll igång nerverna i alla fall. Men vad jobbigt med en förlust i den här så viktiga matchen. Visst är det det. Det är egentligen med tanke på den utveckling som var under matchen med det fantastiskt dåliga skyttet som svenskorna hade från två poängs land. Sköt i 11 eller 12 skott under hela matchen. Att man fick ändå chansen att avgöra. Missa en straff är lika och sen sista skottet för vinst. Ja, otroligt tufft. Om vi kikar på just slutsekunderna och nerverna som var och den möjlighet Sverige gavs att faktiskt vända på det här. Ja, vi ser ju att det är en fantastisk möjlighet här som Frida får. Hon får bollen i ett läge som man kanske inte kan räkna med när det är 3 sekunder kvar. Hon har läget där, hon har egentligen ett tilläge att avsluta lite längre ut. Väljer att ta den till korgen, vilket... det är också ett okej beslut att göra absolut. För att också få chansen att faulas, för det var bara ett poäng som behövdes för att få det till en förlängning. Nu funkade det inte. Om det var foul eller inte kan man ju diskutera. Men man kan inte be om ett bättre läge. Man får sin bästa spelare som får bollen, som får tid på sig att välja. Man har lagfall med sig. Men det gick inte. Frida var ju den svenskan, trots att hon inte heller sköt bra, som var den absolut bästa under hela matchen. Mm. Och det här sätter ju naturligtvis Sverige i en jobbig sits då de ju innehar vad som kallas för dödens grupper, vad vi väljer att kalla för det i alla fall. Här ser det samtliga grupper och det är alltså de 3 bäst placerade lagen i varje grupp som går vidare från första gruppspelet. I grupp A så ser ni att vi har Montenegro, Ukraina, Turkiet och Slovakien. Där Montenegro har tagit den första seger. Grupp B ser alltså ut så här och imorgon så är det match mot Ryssland. Regerande EM-mästarna Ryssland som väntar. Spanien, Ryssland ser ni klockan 21 idag. I grupp C, Serbien, Lettland, värdnationen Frankrike som är en stor favorit och Storbritannien. Och i grupp D, Litauen, Vitryssland, Tjeckien, Kroatien, där en match också har spelats med seger för Kroatien, Vitryssland, Tjeckien lite senare. Och det här sätter naturligtvis då de 2 kvarvarande matcherna i ett verkligen måste-läge då en seger idag hade kunnat gjort att Sverige var klara. Ett positivt utropstecken för Sverige idag var Ashley Key vid intervjumikrofonen just nu. Okej, Ashley, första matchen är spelad i den svenska tröjan. Hur var det att spela där ute?
Ja, det var jättekul att spela. Det kunde gå lite bättre. Två points bättre idag, men det var jättekul. Hur var Italien som motstånd? De var ett tufft motstånd. De spelade ganska tufft och pusha och pulla. Kan du beskriva känslorna i kroppen nu när ni har förlorat med bara en poäng? Ja, det är ganska tomt. Det känns som någon har tagit någonting från mig. Hur gör du för att ladda om efter en sån här förlust? Ja, vi måste glömma det och komma tillbaka imorgon. Och sen dagen efter, så är det. Hur tror du om fortsättningen? Tror du att ni kommer gå och vinna mot Ryssland imorgon? Jag tror vi kommer spela tuff och vi kommer vara lärad. För vi vet att vi måste vinna en match. Hur känns din egen kropp? Är fysiken, är den bra? Ja, jag känner bra. Och ditt lag idag, vad tycker du att ni hade kunnat förbättra en match som denna? Ja, jag tror första halvlek var vi inte så bra på defensiv returtagning. Och sen var vi kom inte i en flow så snabbt, men i andra halvlek var vi bättre. Tack så mycket och lycka till imorgon. Då ska vi se om vi kan få in Lasse Johansson. Lasse Johansson på väg alltså. Först kort om Ashley Key som kommer in direkt från bänken, Jenny, med en aggressivitet som verkligen behövdes där och då. Hon kom ju in som den joker som man har pratat om att hon kan vara i det här EM-slutspelet verkligen och visar att det är verkligen en dimension till i poänggörande och framförallt i defensiven. Hon gör ett jättejobb defensivt för Sverige idag. Vi hör vad förbundskapten Lasse Johansson har att säga efter förlusten. En poäng var det som skilde. Vad var det som inte funkade i de första 20 minuterna? Jag tycker att vi fick en lite knepig start, vilket gjorde att vi hamnade i ett läge där vi fick jaga hela tiden och fick inte någon andhämtningsperiod riktigt som man normalt sett brukar få i alla matcher, utan det böljade lite fram och tillbaka, men det lossnade aldrig riktigt, så att vi fick ödsla mycket energi i första halvlek utan att vi liksom fick någon riktig rytmperiod. Vad hade ni behövt för att få rytmen, för att komma tillbaka starkare? Jag tror lite längre att vi hade fått några enkla poäng. Vi fick jobba väldigt hårt för våra poäng. Det fick i och för sig Italien göra också. Men just där ett par avslut där vi inte behöver lägga så mycket kraft. Och det gjorde vi inte. Italien gjorde det svårt. De gjorde det bra och svårt för oss. Och sen tycker jag den detaljen som kanske avgör det är att Italien får ta för många offensiva returer i en sån här tät match. Och nu på slutet var det otroligt spännande. Vad sa du till under den första timeouten egentligen, den som kom när det var 2 minuter kvar? Hur coachade du dina tjejer då? Egentligen att det är mycket tid kvar och när det är 2 minuter kvar så handlar det om kanske 4-5 bollinnehav. Och det är viktigt att liksom inte sätta allt på ett kort i ett bollinnehav. Jag tycker att vi fick ett avslut som gav oss chansen att vinna matchen och vi hade bollen i Frid Eldebrinks händer och det vill vi ha. Sen så jag tycker ändå att vi, trots att vi inte vann, slutför matchen på ett ganska okej sätt. Sen förlorar vi nog matchen i ett tidigare skede tycker jag. Ja, Frida var ju väldigt, väldigt arg här efteråt. Hur gör du som tränare? Hur coachar du henne vidare efter det här? Det handlar om, inte bara för Frida utan för hela laget, att vi nu i en sån här turnering glömmer den här matchen och fokuserar på Ryssland redan ikväll. Vi får nya chanser imorgon och det är inte kört ännu. Och hade vi vunnit hade vi varit glada och nu förlorar vi och är lite ledsna, men det har ingen betydelse för morgondagen. Och den nya chansen imorgon mot Ryssland, hur ska ni göra för att förvalta den? Jag tror det är viktigt att vi får lite fart, mer fart i spelet. Vi hade bra fart men vi fick egentligen inte några riktigt snabba avslut. Ryssland är ett större lag, inte fullt lika, eller de spelar en annan typ av fysisk basket än vad Italien gör. Jag tror nog att det kan passa oss ganska bra om vi får upp tempot i matchen. Tack så mycket. Tack. Ja, vi får hoppas att det är ett revanschsug som verkligen driver Sverige i morgon. Vi har mycket mer att se fram emot i våra kanaler. Ikväll Speedway från Polen. Det är Speedway Grand Prix som inför fullsatta läktare i Gorzów går igång klockan 19.00 här i TV10. Stanley Cup-final, match 2 mellan Chicago och Boston i natt. Så det är bara att hålla sig uppe och vaken. Och imorgon då, här i TV10 naturligtvis, upp
öppnar vi studion 20.30 och då möter Sverige regerande Europamästarna Ryssland och då måste Sverige vinna. Om ni är sugna på att veta vad Per Stymer tycker har varit absolut bäst den här dagen, ja, då går ni in på viasatsport.se för där har du en topp tre-lista. Jajamensan. Får ni titta på jag där? Förutsätter att den är bra och intressant. Intervjuer hittar ni också där och så hoppas vi att vi ses imorgon. Tack för att ni tittade. Äntligen examensdags för den gyllene generationen i svensk dambasket, nämligen de som tog junior-VM-guld, junior-VM-silver 2007 och de ställs mot Italien. Det är på gränsen att vara just vad det är. Det var på den tiden nämligen en final. Det är en så viktig match för Sveriges del och första femman består av Elin Eldebrink som är point guard. Hon har sin tvillingssyster Frida Eldebrink som poänggörare. Vidare finns Elisabeth Engnell som forward i den svenska laguppställningen och sen så har vi då de stora spelarna som är Khadija Andersson och nummer 14 är Louise Halvarsson. Givetvis viktigt för Sveriges del att få igång poänggörandet, få igång skyttet. Det här kommer, kan bli, få risken att vara en krampaktig match där det står så mycket på spel för bägge lagen. Och bägge lagen är mycket väl medvetna om det. Och det är också så att Italien är ungefär, har legat traditionellt bättre än vad Sverige har i Europarankingen. Men just nu så är det Sverige som ska utmana Italien. Italien som ställer upp med följande första femma där det har varit lite svårt att få fram vad de har tänkt sig inför den här matchen. För det har nämligen varit fram och tillbaks men de kommer att inte att starta Fassina utan de kommer att starta nummer 10, Iliara Zanoni istället. Men det är Dotto, intressant spelare född 1993, det är Cinili, det är Sotana och det är Katrin Ress. För er som har följt Europabasket på Viasat Sport de senaste 10 åren kanske känner igen efternamnet Ress. Jo, mycket riktigt. Hennes storebror heter Thomas Ress och spelar i Euroleague Basket för Montepaschi Siena. En stor första femma, lite större än vad Sveriges är, där Katrin Ress är 196 cm, Zanoni 188, Cinili är 1,91. Förmodligen helt medvetet om att man vill utnyttja Per, att Sverige är ett lite mindre lag. Ja, och det tror jag i och för sig, ja, det är inte konstigt för något av lagen. Svenskarna kommer att vara rakt genom hela turneringen, ett av de minsta lagen. Nu är skillnaden till det här italienska kanske inte så stor som det kommer bli framöver. Sverige lever och dör med nummer 6, Frida Eldebrink, som är poänggöraren som måste få offensiven att fungera. Men inte att förglömma hennes tvillingsyra Elin Eldebrink som ska ta upp bollen, ja, och fördela bollen och är väldigt bra i den rollen också. Absolut, hon är dirigenten, hon är den som ska få de andra att bli bättre men behöver också prestera själv. Eldebrinks tvillingarna Lola Havarsson, där väger ett tungt ansvar på den trion att prestera. I Italien så ska ni hålla ögonen på nummer 7, Giorgia Sotana, 24-årig guard från, som är född i Treviso. Skjuter också 3-0 och du har rätt. Okej. Koncentrerat och fint. Mod, säger mod. Okej, spela ut bara. Okej, kör vi säger. Kom igen. När vi körde NBA-finalen häromdagen så gick vi igenom alla de här klyschorna som coacherna kör i alla sporter inför alla viktiga matcher. Mod, våga, fokusering och fokus. Med Mats Levin som var med då med och körde NBA-finalen. Vi kom fram till att det är bättre att säga de där sakerna, ja, än att inte säga, ja, ja, det. Ja, visst är det så. Det handlar även om naturligtvis uppbyggnadsfasen. Man måste ha sin taktik, man måste veta vad man ska göra. Men här och nu när det är dags, då är det att få kontroll på nerverna som gäller och att tycka om det här, inte tycka att det blir obehagligt helt plötsligt. Utan nu är det bara glädje. Blockera ut allting annat och bara köra. Ska se att Sveriges ledarstab var i bild. Landslagschefen Jonte Karlsson och assisterande coach till Lasse Johansson är ju David Lehmann och Jurgita Kausaitė som har en fin erfarenhet av, ja, landslagsbasket för Litauen. Här har vi motsvarande man då för Italien. Han heter Roberto Recchini, 49 år gammal. Har varit mästarcoach i Taranto mellan 2008 och 2013. Var han mästare 2007, 2009, 2010 och 2011.
Sverige i gula dräkter, Italien i blåa dräkter. De har mötts två gånger tidigare. Det var väl länge sedan Italien har vunnit bägge gångerna stort. Nu är det Italien som går till anfall. Sverige börjar som vanligt och så vi kommer se genom hela turneringen om lite ännu speciellt i man-man-försvar. Sotana spelar in till Ress som gör matchens två första poäng. Ser vi där. Lite otajmig försvarsspel i Lolle. Hamnar efter i pick-och-rull-spelet. Kadidja Andersson som har Chinili på sig. Och Sverige missar första skottet. Defensiv retur genom Zanoni. Sotana. Mycket boll kommer gå genom Sotana och inside-spelet till Ress. De har redan testat två gånger nu. Och Ress är en bra spelare att spela samma andra också. Det är Chinili som gör sina två första och Italiens fjärde poäng. Frida Ellebrink skjuter, missar tre poängaren, går för offensiv returen. Gör Engnell. Halvarsson inside. Ut med bollen till Engnell. Ellebrink. Frida i förnamn. Attackerar mot korgen och ger Sverige två första poäng. Ser jag just Frida nu. Alla tre avslut så här långt för Sverige. Jag kommer från hennes ände. Det är bra att hon fick i den här sista. Rätt långt ifrån korgen, lämnar över till Dotto. Unge pointgarden i Italien. Ut med bollen till Zanoni. Zanoni för två. Zanoni missar. Viktigt att slå vakt om defensiv returen. Det gör man inte utan man låter store Ress ta en offensiv retur istället. Sotana sätter upp spelet för Italien. Ress. Får ingen screen utan glider, drar korg på gården själv istället och missar layupen i defensiv retur genom Louise Halvarsson. Ja, bra hjälpförsvar av Egnell som hjälpte till på den driven. Frida Eldebrink. Halvarsson, här ser ni ju spelet när Frida kommer runt. Massa screen får en sån också av Louise Halvarsson och går för avslutet själv. Missar två lätta poängen och returen hamnar i italienska händer. Och just de här halvdistansskotten, att få dem där Frida vill ha dem, de är naturligtvis otroligt viktiga att hon skjuter dem högprocentigt. Ress från kanten, Ress med sina fjärde poäng. Elin Eldebrink, Engnell, spelar man från andra sidan då. Frida den här gången passar av till Halvarsson. Halvarsson på korgen mot Ress. Ress bra med i försvarsspelet, stoppar Halvarsson den. Skottklockan ner på två sekunder, måste Frida komma till en avslutning. Och det gör hon inte innan 24 sekunders klockan ljuder och det är italiensk bollsidan. Naturligtvis viktigt då med en spelare som Frida här som vi har sett nu också tagit ett väldigt stort ansvar i den här matchen. Men de andra spelarna måste också bli involverade. De måste komma med i spelet. Francesca Dotto. Ress. Sotana för tre. En öppen trea för Sotana. Missar den och måste återigen, jag kan inte lägga nog vikt på det, slå vakt om de defensiva returerna. Där hade man bollen. Ja, det var lös bollen. Där måste man vara mycket aggressivare och verkligen ta. Sotana drar ut spelet och Frida Eldebrink. Ress när offensiv foul när han passar bort bollen också. Sotana då med skottklockan under fem. Sotana till Ress. Ress in i två sekunder kvar på skottklockan. Missar defensiv retur av Louise Halvarsson. Elin Eldebrink. Halvarsson sätter screen för henne. För att öppna upp. Hon går för en två poängare men då är det en offensiv foul på Louise Halvarsson. Det är matchens första foul när hon sätter en otillåten screen helt enkelt. Står inte still med fötterna på backen och låter spelaren komma in i sig utan söker upp en istället med att röra på sig. Dotto mot Elin Eldebrink. Bra försvarsspel av Elin Eldebrink. Bra att hon kliver upp och sätter lite press. De där två har ju stött på varandra i den italienska ligan. Det gick dock inte så bra för Elin Eldebrinks Cagliari. Där också Louise Halvarsson håller till. Francesca Dotto spelar ju Lucca, laget som var i final i italienska ligan. Och de får bollen sidan också. Aggressivt försvar. Frida Eldebrink till Engnell. Tillbaka till Frida Eldebrink. Helt öppen på korgen. Väljer hon att passa av istället. Missar skott ifrån syrran Louise Halvarsson är där för en offensiv returen. Men Italien får bollen sidan. Och det här är en liten detalj här. Just vad det gäller tror jag Lollo och Fridas spel. Timingen. Bara känslan när man ska göra vad. När man har varit skadad under lång tid som de här två spelarna ändå har varit. Så är det just det att de är fulltränade, de är tillbaka, som är fysiskt på plats. Men tajmingen i det man gör är inte riktigt där. Sotana.
Och han bytt in nummer, nej, Zanoni lämnar över till Ress. Bra försvarsbra av Lengnell den gången. Skott från kanten då, missat tre poängare. Och Sverige tar hand om bollen genom Frida Eldebrink till tvillingsyrran Elin. Där, Elin, ja, på korgen. Ja. Ress med bollen. Sotana. Sotana tvekar inte att ta avslutningen själv. Missar och Halvarsson med en defensiv retur. Släpper upp bollen till Frida Eldebrink, gör Elin. Och så, det är det där modet som, ja, behövs. Att, ja. Lasse Johansson pratar om modet. De måste penetrera in på korgen. De måste ta bollen hårt i korgen och inte passa av den. Och just när det är de här, ni ser, det är en 50-50 chans. Men Elin kliver vidare. Ta första kontakten. Du nämnde tidigare, det har varit mycket prat om just Frida Eldebrink skada, men det är också så att Louise Halvarsson har ju varit skadad. In för Italien tar man in nummer 8, Giulia Gatti. Zonförsvar från Italien. Tre poängare som missas av Engnell. Resto lämnar över bollen till Gatti. Rest kliver på linjen, svensk bollsidan. Jag är rädd att det skulle se ut på det här sättet. Eller rädd, det är Sverige är bara 4 poäng ifrån, men att man bara gjort 2 poäng framåt på första halva, första kvarten. Ja, skjuter naturligtvis inte bra alls. 3 av 9 för Italien på 2 poängerna, medan Sverige bara 1 av 6. Totalt sett 1 av 5. Och en missa 3 då. Bra gjort av Elin Eldebrink som tar sin spelare en mot en och stannar och skjuter och fördubblar svenska poängskörden. Ja, både sin egen och den svenska. Ah. Ja, det var Frida som gjorde de 2 första. Andra fallet på Lolle. Jävla skräpfall. 2 stycken riktigt svajiga blåsningar. Och då måste man nog ta ut, det är inte Katrin Rester som jag förstår, utan Louise Halvarsson, och får en 2 snabba fall så där tar man ut henne och tar in då Katarina Andersson, hemmahörande i Solna från början, från Luleå. Som haft en fantastiskt fin säsong i den svenska damligan. Katarina Andersson som längdmässigt når upp eller är väl i paritet med Louise Halvarsson över 1,90. Frågan om hon kan sätta upp mot 5 cm längre rest där. Och återigen släpper man defensiv retur i svenska försvaret. Ja. Cinili till Gatti. Rest med vänsterhands drive den här gången. Går på korgen och blir faulad av Katarina Andersson. Så att 3 foul i Sverige, alla på de stora spelarna. Ja. Katrin Rest då med 2 straffkast i och med att det var ett poängförsök som hon gick på korgen och satte det första kastet. Katrin Rest som var klubbkompis med Elisabeth Engnell på Boston College säsongen 2006-2007 var ju också en säsong i Women's NBA Minnesota Lynx. Men är nu hemmahörande sedan januari i Lucca. Som ni redan har lärt er förlorade den italienska finalen mot Schio. Ja, bra första 6 minuter av NRS. Skott för 6 av lagets 8 poäng. Frida Eldebrink, Katarina Andersson, Engnell. Engnell försöker slå sin spelare en mot den som är bra med försvarsspelet istället. Med skottklockan tickande ner. Katarina Andersson jagar efter den offensiva returen. Det är ny skottklocka med att bollen tog i ringen. Ja, viktig offensiv retur. Frida Eldebrink. Katarina Andersson. Engnell. Engnell tvekar att ta sin spelare mot korgen. Men ja, det är bra. Den är 2. 2 poäng och ett bonuskast. Just det att våga attackera korgen fast det är kontakt. Just att våga bryta igenom när det är de här lägena där det blir trångt i mitten. Och det kommer man ju naturligtvis behöva göra konstant. Var lite mindre, ta kontakten, våga komma iväg eller komma hela vägen till korgen. Zanoni var det som fick sin första foul. Cinili byter ut och in kommer inför henne Raffaella Marciandri.
får stackas för Elisabeth Engnell. Som vi pratar ofta om X-Factor i, ja, inte bara i basket utan i alla sporter. Ja. Elisabeth Engnell är lite det i det svenska landslaget. Kanske den spelare som har presterat bäst under matcherna upp, alltså träningsmatcherna inför EM här. Varit väldigt jämn och bra. Bara en poängs differens. Svenskarna aggressiva i försvarsspelet får med sig ett uppkast den här gången. Sverige matchar hårt på sin första femma där Louise Alvarsson var tvungen att byta ut på grund av fallproblem. Och det här är ett intressant byte inför Sverige. Ashley Key som blev svensk medborgare precis före turneringen. Ashley Key hemmahörande i Mark och svenska ligans näst bästa poängplockare den gångna säsongen. Och det kan verkligen vara en X-faktor med ett stort X. Key tvekar inte att ta bollen till korgen och gör sina två första poäng direkt från bänken. Ashley Key vill visa vem det är som bestämmer det här och se till att Sverige går upp i ledningen med en poäng 9-8. Zanoni. Sotan. Sprider ut spelet ordentligt i Italien. Formica som har kommit in då istället för Rez. Formica sätter en halvhjärtad screen för Sotan och rullar på korgen. Och istället då skott från kanten för Italien som inte lyckas med det när Marciandri missar. Och det är en svensk foul. Än en gång, vi ser Kisa första mål. Bra spin och får rullen med sig till korgen. Men än en gång, lätt att bli partisk naturligtvis som man sitter och kommenterar ett svenskt landslag. Men de här fouls som vi har fått på de stora spelarna, jag tror att Katarina Hansson fick den här, de har varit sådär. Det var alltså inte Formica som fick foulen, det var Katarina Andersson som fick sin andra. Hon och Lollo Halvarsson med varsin foul, vilket gör att till Sverige måste man byta in Daniel Hamilton Carter. Sverige då med Eldebrinkarna, Daniel Hamilton och Ashley Key och Elisabeth Engnell inne. Frida Eldebrink tar sin spelare en mot en igen och tar en start mot korgen och får med sig en foul då som drabbar Georgia Sotan är det väl som får den där i. Ja. Och här ser man just hur man litar på Fridas förmåga att slå sin spelare en mot en. Det italienska anfallsspelet så har det varit mycket sånt här som har spelat pick och rull med de stora. Rullat, titta efter skyttar. Här är mer en mot en från början för Sverige. Straffkast för Frida Eldebrink som vars flytt last ska gå från Frankrike till Spanien. Det blev ju inte så lång säsong för henne i Bourges. Nej, det brukar bli ett år i varje hand för de här tjejerna. Ja, alltid en väska packa. Ja, Frida Jendrink med 4 poäng totalt. Se till att Sverige drygger ut sin ledning till 3 poäng. Gatti. Zanoni. Till nyinkomna Bagnani. Bagnana. Och det är 2 poäng. Lätta sådana för Zanoni. Tappar man bort hjälpsidan helt och hållet ser vi här Sverige. Inte en tjej som hinner in och hjälpa till. Men Sverige kontrar direkt och gör 2 poäng. Frida Eldebrink ytterligare 2 poäng. 6 totalt för henne. Ser man inte kan man alltid chansa att det var Frida. Ja. Går man inside-spelet i Gatti där inne, en av de mindre spelarna, man dubblar man upp honom i svenska försvaret. Zanoni tar ett tufft skott och där blockerar man ut bra i Sverige. Elin Eldebrink. Elin stannar och skjuter, ingen framgång, bra offensiv retur av Danielle Hamilton. En bra banger inside, mycket bra retur, tar atletisk. Elin sätter upp spelet med minuten kvar och den första kvarten. Frida Eldebrink spelar pick and roll med Danielle Hamilton och får med sig en foul då som väl ska drabba Iljara Zanoni. Få stackas då för Danielle Hamilton Carter, 23-åring som har precis avslutat 4 år på Georgia Tech. Det här var deras fjärde.
Hennes farbror, om ni kan er fyra till stora, heter Jerome Carter. Tog 2,37 i höjd. Mm. 2,37? Ja, bra grejer. Ja. Inga straffkast. Egnell. Solförsvar från Italiens sida. Jobbar efter en offer i silverreturen, gör Ashley Key, får inte med sig den. Här kommer Dotto istället, som har kommit tillbaka för Italien. Dotto väntar på att den stora spelaren i form av Formica ska rulla mot korgen, men svenskarna är bra med spel i försvaret utan boll helt enkelt. Bagnara till Fassina. Och så återigen en foul på en stor spelare i Sverige. Sverige har 5 foul i så här långt i matchen, och det är 5 foul som har drabbat alla våra spelare över 1,90. Ja, de har vi ju inte så gott om. Nej, och den lilla femman där efter Sved, det betyder ju att det är lagfoul och gör att det är Italien skjuter straffkast. Om det är så att foulen begås när de eller inget lag har kontroll över bollen. Bagnara sätter 2 straffkast. Benedetta Bagnara. Se till att differensen är 1 poäng. Och Sverige får chans att ta ett sista avslut. Egnell missar skottet. Nu kan man ta ut bollen istället. Det gör man inte. Skjuter från kanten istället, gör Daniel Hamilton. Och Italien då kan kasta iväg den här från halva plan om man gör det. Missar det. Och Sverige faktiskt i ledningen efter den första kvarten med 13-12. Och det ska de ha all heder av, för det har stundtals varit krampaktigt, framförallt inledningsvis med 2 poäng efter 5 minuter. Men Sverige gör det bra så här långt. Man kan inte begära mer än att leda en match, och det gör de mot Italien med 13-12. Och vi är alldeles strax tillbaka med mer basket-EM här på TV10. För den andra kvarten. Sverige ledning med 13-12. De har skjutit en barnligt dåligt, men Italien har skjutit ännu sämre. Bara 4 av 13 skott så här långt. 30,8%. Sverige skjuter 35,7%. Italien som börjar med Marciandri. Fassina. Dotto med bollen. Så har vi Ress och Bagnara, där Ashley Key får sin första foul i matchen. Sverige som startar andra kvarten med Frida Ajli, Ashley Key, Elin Eldebrink, Elisabeth Egnell och Daniel Hamilton Carter. Italien upp i ledningen efter 3 poängspel av Bagnara. Ytterligare 2 poäng för Italien som har börjat den här kvarten med att göra 5-0 på Sverige. Mm.
Dotto som satte ett trepoängsspel tidigare. Bra jobbat Frida Ahlin där på den offensiva i uttagningen. Trepoängsskyttet också var lite sisso där i förberedelsearbetet inför den här turneringen. Vi ser här Lollo som provade lyckan alldeles nyss. Frida Ahlin. Elin Eldebrink ner mot Ashley Key som tar två poängare, missar den. Efter jobbar Lollo Halvarsson, når inte bollen. Sverige då med Khadija Andersson, Elin Eldebrink, Ashley Key, Louise Halvarsson och Frida Ahlin. Andiamo. Dotto. Dotto inside till Ress. Marciandri missar återigen. Man blockerar ut men tar inte hand om bollen. Slarvigt. Så har vi en foul på Khadija Andersson. Hennes första foul från bollen. Gambi! Dotto. Dotto så använder sig av screenen från Ress sida. Ress får tillbaka bollen. Aggressivt försvarsspel. Av Daniel som Hamilton som stoppar det. Bollen ut till Frida Ahlin. Ahlin attackerar mot korgen och hittar fram till Khadija Andersson som kommer att få skjuta två straffkast. Faulen är på nummer 13 i Italien, Benedetta Bagnara. Aktiv, tuff Ahlin sen har kommit in här. Atletisk spelare. Bra passning fram här. Straffkast då för Khadija Andersson, 33 år gammal. Spelar ju Rosenborg i Slovakien. Ett av Europas bästa klubblag. Sätter bägge kasten. Sveriges första poäng i andra kvarten. Tog nästan två minuter innan man gjorde dem. Dotto faulas av Malin Asa som har bytt in i Sverige. Martina. De har inte lätt med grafiken nere i Frankrike. De växlar ihop de två lagen. Ha tirato Catherine, deve andare a rimbalzo d'attacco. Det här måste de placera ut mickarna väldigt nära bänkarna. I alla fall den italienska bänken. Ja. Francesca Dotto som spelade i junior-VM för Italien 2011. Alltså en av de yngsta spelarna i laget, född 1993. Fortsätter skjuta bra straffkast. 5 poäng totalt för Dotto. Och det är en 4-poängsledning för Italien. Ahlin. Andersson. Inside då till Hamilton Carter. Ja, bra testar move. Att göra någonting inside i alla fall. Och får inte med sig någon foul där som kanske inte hade varit helt fel att blåsa på Katrin Ress. Dotto. Så i Sverige alltså var endast 26% framåt på skotten. 5 av 19. Det bästa med det att man skjuter så dåligt är att man fortfarande är med i matchen. Det är bara 4 poäng som skiljer. Ytterligare foul på svensk spelare. Det blir då andra foulen på Daniel Hamilton Carter. Och redan 4 lagfoul i Sverige efter bara 2 spelade minuter av andra kvarten. Marciani inkastet till Dotto. Ress igen går på korgen och rullar bra, men det är en airball av Dotto. Nej, man behöver komma tillbaks till spelet man avslutar första kvarten. Man hade ju en rätt bök inledning på första kvarten också, Sverige. Malin Asa till Ahlin. Rundscreening kommer Frida Eldebrink. Passar av den där gången till Khadija Andersson som går upp och inte bollen i korgen. Daniel Hamilton är där, kämpar i alla fall och får med sig faulen. Väldigt bra. Två atletiska svenska postspelare som är lite undersized, lite för korta, men de jobbar vidare enträget på den offensiva returtagningen. Nära med sin andra foul. Louise Halvarsson och Elisabeth Engnall på bänken. Två kast igen då för... Eller det blev ju aldrig några kast hela gången för Daniela Hamilton.
Viktigt att sätta straffkasten, ja, gratis poängen när man skjuter för dåligt utifrån, som man gör. Bara 2 poängs differens när vi har spelat strax 3 minuter av den andra kvarten, när Italien byter in nummer 10, Gaia Gorini. Har 26%. Det är svårt att om det ska hålla i sig. Man behöver skjuta bättre helt enkelt. Marciandri får i 2 poäng för Italien. Forza Gallia, difesa! Difesa Gallia! Frida Eldebrink har dotter på sig i mannan försvaret och skott utifrån från Frida Eili. Som italienskorna låter det gå ut och så får de bollen sidan. Och Sverige byter in Elin Eldebrink och Elisabeth Engnell. De där skotten får man ju när man vill. Ett långt tvåa med foten på trepoängslinjen. Det är nästan som att kasta bort bollen när det kommer i de här ögonblicken. En passning. Ja, det behöver bättre skärpa där. Marciandri. Gorini. Dotto. Dotto på korgen är ingen bra med försvarsspelet. Utan lilla Dotto kan glida igenom och göra sina 7:e poäng. Efter Katrin Ress, bästa poängplockare i matchen och Italien. Och just där har Sverige visat att man haft lite problem med hjälpsidan. Man har inte alls varit i närheten. Khadija Andersson går på korgen, gör det helt rätt men får inte i den, istället för italiensk bollsidan. Och Lasse Johansson gör faktiskt helt rätt i att ta en timeout här med 4 minuter spelade av den andra kvarten. För Sveriges spel har gått i baklås lite grann i inte bara så lite i den andra kvarten. Man ledde alltså med 1 poäng efter de första 10 minuter och nu har man släppt upp dem till en 6-poängsledning. Slagna, men om vi blir det så är det full outrotering dit, okej? Varje gång ska vi ha ett stopp, okej? Vi är lite för lära, lite för ivriga, lite för vi vill för mycket, okej? Det är bra vilja, vi måste slappna av lite, okej? Kör! Okej! Basket-VM nästa år, både för herrar och damer. För herrarna går i Spanien och för damerna då i Turkiet. Och det är alltså de 5 bästa länderna. Det är ju lite grann av en målsättning, inte orimlig sådan för Sverige inför den här turneringen. Men man måste givetvis slå Italien och så vidare. Men det är de 5 bästa det här elspelet som går till VM. Och skulle Turkiet vara bland de 5, vilket inte är helt otänkbart, då är det 6 lag som går vidare. Men som sagt, det ligger långt fram i tiden. Nu ska vi försöka koncentrera oss på att Sverige vinner mot Italien i öppningsmatchen i 2013s EM-slutspel i Italien. Gorini till Marciandri. Sotana tillbaka på banan för Italien. Marciandri för 2. Missar skott utifrån. Återigen släpper man en offensiv retur. Khadija Andersson är det som inte tar den bollen. Blockerar ut sin spelare men låter bollen droppa över sig så Cinili kan ta hand om den. Gorini. Marciandri. Skott från kanten från Ress missar. Äntligen så kan man ta hand om den där bollen och dessutom se till att Katrin Ress får sin första foul. Ja, det var inne här på tidigare, Magnus, att det svenska spelet har gått tillbaka. Ska man vara riktigare så känns det som det inte riktigt har kommit igång än i matchen. Även om man ledde med efter första kvarten med 1 poäng så det känns väldigt krampaktigt. Man har inte fått något flyt i anfallsspelet. Man har gjort bra prestationer och man har inte fått något flyt i försvarsspelet heller. Kommer efter problem med returtagning, problem med hjälpsidan. Försvarsspelet är just en av de detaljer som man själv var väldigt nöjd med i förberedelserna. Men i den här matchen så är det, känns det fortfarande som Sverige inte riktigt har kommit in i den här. Det är ju så att Sverige har alltså inte spelat ett EM-slutspel sedan 1987 då man slutade 7:a. Och oavsett om man har spelat då junior-VM-final eller spelat viktiga matcher i klubblaget och så vidare. Det är en speciell sak att gå in och spela en sån här viktig match. Och man kan egentligen tyvärr bara lära av ren empirism. Khadija Andersson inside då till Louise Halvarsson. Skott utifrån från Elin Eldebrink som sätter 3 poängen. Det är så viktigt för henne, det är så viktigt för Sverige. Det är första 3:an i matchen. Och med den 3:an så är Sverige med också, för det är bara 3 poäng som skiljer. Men då måste man vara med i försvaret här också.
Och det är man inte. Det är man tillräckligt i alla fall för att Gorini ska missa, medan att Elin Hellbrink inte kan slå vakt med den defensiva returen. Men det är faktiskt man fick med sig en foul. Se här. Det var så bra. Ja, precis. Det här är ju livsfarligt spel, att släppa Gorini så där. Och sen så då är det Gorini som får foulen för att stoppa lite för mycket fingrar i syltburken helt enkelt. Lite för många armbågar i honungsburken när Khadija Andersson byter ut, Ashley Key byter in istället. Jag tror att man ibland som domare förbehåller sig rätten att kompensera när man gör fel. Just där, i det situationen, så såg vi ju helt att det var ju svensken som tog ut bollen. Det var ju Eldebrink, men vi fick bollen i alla fall. Elin Eldebrink. Inne då med Ashley Key, Louise Alvarsson, till din syster Frida och Elisabeth Engnell. Bra skott, bra titt på korgen av Frida Eldebrink, men inga poäng. Däremot offensiv retur genom Elisabeth Engnell. Bra försvarsspel av italienskan också, som tvingar henne att kasta ut bollen. Hoppa Lolo, hoppa Lolo! Kommer Louise Alvarsson och sätter screen nu, används inte den. Frida Eldebrink från kanten och glider på korgen, går med högerhanden från den vinkeln, men får behålla bollen sidan med fyra sekunder kvar på skottklockan. Får den ringa? Måste vända upp mot korgen och fick för den tog ringen mycket riktigt. Elin Eldebrink missar, defensiv retur av Marciandri. Sotana. Ref. Men då snor. Tack för det. Ja. Precis framför ögonen på ref så kommer då Gorini in och snor den där bollen för henne. Och tappar den. Ut då går Gaia Gorini och in kommer då istället Alessandra Formica. Också bara 20 år gammal, 1,89. Med meriter från juniorlandslaget i Italien. Ashley Key. Frida Eldebrink tar en onödig studs, vilket gör att hon har förbrukat den. Och det där gör inte Frida Eldebrink normalt. Alltså, hon tar inte en studs och tar upp bollen. Nu har man tur att man får med sig en fall på Sotana. Man kan liksom inte förbruka sin drive på korgen genom att bara ta emot bollen för att ta en studs. Och det är lagfoul för Italien, vilket gör då att Frida Eldebrink får gå fram och skjuta straffkast. Är ju som många andra i det här laget, eller har så många andra i det här laget, rötterna i Södertälje. Sen har ju gett sig ut på resa, missar bägge kasten. Efter 2008 så har han ju spelat utomlands. Sverige vinner tillbaka bollen i alla fall. 9 sekunder kvar på... Nej, de får nya 24 sekunder att anfalla på. Engnell. Key för 3. Ashley Key missar 3 poäng. Det är öppet där inne för den offensiva returen. Och man får med sig en foul också. Elisabeth Engnell, som jag tror drabbar Francesca Dotto. Vilket gör att Engnell får skjuta 2 straffar. Ja, då måste man ju peta i. Och det här... Key har varit med för lite i det svenska anfallsspelet. Hon har inte fått röra bollen så mycket, hon har inte skjutit så mycket. Nu tog hon en lång tre, hon har missat ett par skott, men henne behöver man involvera mera. Sa jag att det var någon italienska som faulade? Det gjorde jag kanske inte, så vem, men det var alltså Alessandro Formica som faulade. Och så måste man då, inte bara om man skjuter dåligt ifrån golvet, utan man måste ju sätta straffkassen, missat 3 i rad nu. Engnell sätter i alla fall andra, 4 poäng totalt för Elisabeth Engnell. Och Sverige är bara 2 poäng ifrån i den här matchen. Hur konstigt det än kan låta, så skjuter Italien lika dåligt. Fin passning av Dotto in i mitten. Och det är 2 lätta poäng genom Martina Fassini. Elin Eldebrink till Ashley Key. Engnell. Backar man av Engnell, eller Ress gör det Engnell på korgen och gör 2 poäng. En av få spelare som har någon procent att tala om i sitt skytte. Dotto. Marciandri.
Ress inside upp mot Halvarsson. Vet om att Halvarsson har två foul och så får Halvarsson sin tredje foul där i en pinkig avblåsning. Ja. Visst är hon där, men ja, kanske tycker man också då att Louise kanske spelar lite grann med för små marginaler med tanke på att hon har två foul. Ja. Får sin tredje och Italien tar timeout då med ledning 2 poäng 25-23. Man ska väl inte lägga för mycket vikt på det, men man får ju gå tillbaka som sagt ett tag i tiden för att ha resultat från ett EM där det svenska damlandslaget spelade tidigare. Det var ju 87 och då inledde man mot Rumänien med att förlora med en poäng. Det har ju ingen som helst betydelsebäring på det här EM:et eftersom de flesta av de här spelarna knappt var födda då. Gå igenom det! De har gått under ett par gånger, så vänd och sätt den i regn så ni bara rippar och går. Rulla mot short corner, okej? Okay? Den som är låg, sväva ut lite grann så att vi drar isär det. Men jag är på väg också, eller? Va? Får jag iväg istället då? Precis, precis. Eller vi kör hard side. Kör och sätt den här stägerskriden sista längre ner. Okej. Okay. Det är högt upp, inget utrymme attackerat. Okej, okay, så lägger vi längre ner. Då håller vi ihop det. Och man får inte glömma spelarnas insats i den här matchen med tanke på nervositeten och match på den här nivån. Det är faktiskt Lasse Johanssons premiär också i sådana här sammanhang. Ja, ja. Vilket gör att han har lite, tror jag, nerverna i någonstans i längre nedre regionen av slipsen helt enkelt. Ja, ja, ja. Nej, och det är det där, och det är därför vi så ofta kommer tillbaka till den här traditionens makt. Det är inte för inte som lag som alltid är med har lättare att prestera och spela bättre. Ska ni komma ihåg att Italiens damlandslag, till skillnad mot herrarna som också är inne i en ganska stor svacka, måste vi påpeka, har inte samma framgångar som herrlandslaget har haft i basket. Men det är en tradition, en kultur att spela basket i Italien på ett helt annat sätt mot vad det är i Sverige. Frida Eldebrink ner till Katarina Andersson som får ett skott från kanten. Ashley Key där med offensiva returen. Frida Eldebrink igen, Engnell från kanten. Bra skytte av Elisabeth Engnell nu som förbättrade svenska procenten och bästa poängplockare med 8 poäng. Och det är 2 poäng som skiljer igen. Sotana för 2. Blockera ut nu så att vi får en defensiv retur. Tack för det. Eldebrink, Engnell. Katarina Andersson igen. Med en offensiv retur av Frida Eldebrink. Vi spelar en mot Sotana. Passar av bollen då till Ashley Key som får en 2. Missar den, men återigen så är det de här små spelarna i Sverige, systrarna Eldebrink, som går in och tar offensiva returer. Men det bevisar också hur viktigt det är att vara aggressiv. Det behöver inte alltid med längd att göra. Det är inte allt, absolut inte. Utan, och just nu också, långa skott, långa returer. Vad bra förarbetet i Keys skott där. Även om den inte gick in blev det bra längd i returen. Frida otroligt aktiv, snabb in här. Får med sig straffkast som vi hoppas att man nu börjar sätta från straffkastlinjen. Och vi ser här gestikuleringen från den italienska coachen. Det är naturligtvis för returtagningen. Roberto Ricchini kan få saker att hetta till emellanåt också. Europamästare är det första EM:et som spelades för damer 1938 i Italien. Men sen dess har det inte... Ja, de var i final 1995. Okay. Så innan du går, gör en riktig acceleration, kom högt av. Vi kör så att du skrinar och poppar istället för att dyka, okej? Okay? Alltså, de går under, eller alla fall re-screen. Ja, precis. Precis. Men vi kommer i fart först och sen re-screen. Är alla med på det? Let's go. Let's go. 1, 2, 3. Sverige med chans att göra matchen helt jämn. 27 lika när Fasina var väl som fick faulen. Yes. Visst var det det. Och 2 straffkast då för Frida Eldebrink. 7 poäng för henne. 25 år gammal. Hon är född tidigt i januari.
gör helt jämnt. Gör ställningen 27 lika och gör sina 8:e poäng lika många som Elisabeth Engnell. Med mindre än 2 minuter kvar att spela i den första halvleken. Sotana. Sotana mot Ashley Key. Bra försvarsspel av Ashley Key som går högt upp på henne och gör det svårt för henne att hitta någonting att spela på. Ref mot Katarina Andersson. Sotana. Dubblar man på Sotana. Ja, bra Key! Får man ut någonting av försvarsspelet i Sverige. Ashley Key till Elisabeth Engnell som kan gå för 2 lätta poäng. Nu går ring ut istället. Zanoni, Gatti in mot de svenska spelarna som täpper till bra där. Tvingas skott utifrån men då sätter Italien sin första 3-poängare genom Martina Fassina. Kom i inget bra läge men det känns nästan som 3-poängarna i den här matchen med tanke på att man bara har satt 2 stycken. En för Sverige och en för Italien. Så när de går i så är ju... lyssnar vi på Lasse Johansson. Återigen finns Frida, du kan ta den nu. Gå hårt av. Vi håller den här positionen i det här området, okej? Okay? Gå riktigt djupt så att vi drar ner en försvarare här. Bettan, du skrinar, poppar. Om de skulle gå under och vi inte får attacken, då vänder du och skrinar igen. A due, due. Non per arrivare un piccherol morto alla fine. Due. Passaggio, esce Giorgia, passaggio, questo blocco facciamolo verso la palla subito, Piccherò, lavoriamo con le sponde, loro sono tutti dentro l'area, le sponde vengano fuori! Pick and roll spelet som är... Man alltså sätter en screen på en försvarsspelare och sen öppnar upp antingen att man själv får bollen, den som sätter screenen, eller öppnar upp den för någon annan som är ryggraden i princip all anfallsbasket nu för tiden, både på här sidan och damsidan. Mindre minuten kvar, Italien i ledning med 3 poäng. 3-poängare sätter ytterligare en 3-poängare för Sverige den här gången genom Elin Eldebrink som sätter sin andra 3:a och har gjort lika många som syrran då. 30 lika. Sverige kan förmodligen få sista skottet i den första halvleken. Sotana. Gorini mot Ashley Key. Key är bra med försvarsspelet. Håll emot här. Ress med halvhocken. Och så Katarina Andersson ska suga ner den där. Men det gör hon inte. Utan det är så att det är 5 sekunder kvar på skottklockan för Italien som får bollen sidan. Nej, det kan det inte vara. Det var väl uppe, träffade ringen var skottet. Ringen, så att de får sista... Sotana byts ut och inkommer Francesca Dotto istället och det var någonting som inte Sotana, stjärnan i italienska laget, var helt överens med. Inför Sverige då, Malin Asa. Och utgår Elin Eldebrink. Det där såg inget bra ut. Hoppas vi kan få en rapport om hur det är där med Elin så småningom ifrån Isabel Boltenstern. Så attackerar man med mycket kvar på klockan och Elisabeth Engnell får foul. Då är det ju lagfoul för Sverige, vilket gör det 2 straffkast för Italien. Vilket man också då bjuder in Sverige med att anfalla sista 12,2 sekunderna av den första halvleken. Lite märkligt spel från Italiens sida. Stefanie Yderström in för första gången i matchen och 2 kast för Italien där det är Ilja Zanoni som missar första kastet. Gyllene tillfälle här för Sverige att avsluta den första halvleken i dur. Zanoni med 3 poäng, 31 för Italien, 30 för Sverige. Frida Eldebrink, det är hon som ska ha bollen i den här lägena. Frida Eldebrink studsar bollen på foten. 4 sekunder kvar, blev ingenting av det här. Men om inte 3:an sitter, vilket den inte gör, tack och lov, för Italien så är det bara 1 poängs differens. Hade kunnat vara med, man slarvar bort anfallet när man hade 12,2 sekunder kvar i Sverige. Det är italiensk ledning efter den första halvleken i premiärmatchen i dam-EM i Frankrike.
Italien 31, Sverige 30. Vi bjuder på mycket sport här på Viasat Sportkanaler och vi är strax tillbaka med mer basket här på TV10. Italien då med Sottana från start, Francesca Dotto, Sabrina Cinili, Katrin Ress givetvis, och Sverige då med Elisabeth Engnell till Elin Eldebrink. Det var inte värre med henne, den enda som kan spela Louise Halvarsson, Khadija Andersson och Frida Eldebrink, samma som startade först matchen helt enkelt. Tre foul på Louise Halvarsson är det att lägga märke till nu. Elisabeth Engnell till Khadija Andersson, får inte tillbaka bollen, utistället till Louise Halvarsson. Fem kvar på skottklockan. Elin Eldebrink måste operera in i mitten, passar av bollen och då kommer 24 sekunders klockan att ljuda. Och det är en turnover för Sverige som annars har hållit ner den kolumnen. Det är bara deras totalt femte i matchen. Och hur illa den är med det svenska spelet och hur illa den är med det svenska skyttet, så är det faktiskt bara en poäng som skiljer. Helt öppen match. Dotto. Zanoni. Sottana. Sottana får ta ett tufft skott över Eldebrink, men sätter sina två första poäng i matchen faktiskt. Giorgia Sottana. Elin Eldebrink, ingen finns där för den offensiva returen. Dotto då istället, han kommer på bred front i Italien. Dotto tar bollen själv till korgen, blir foulad av Elin Eldebrink som drar på sig sin första foul är det väl på henne. Och det skickar väl då italienskan till straffkastlinjen. Francesca Dotto som är född utanför Venedig och spelat i den trakten också. Var nere i Rom och spelade ett tag, men spelade i Lopari som ligger inte så långt därifrån. Och spelar i Lucca, det är ju en bit ifrån Venedig i och för sig. Sätter andra kastet, 8 poäng för Francesca Dotto. 4 poängs ledning för Italien. Elisabeth Engnell till Elin Eldebrink som går på korgen, får ingenting med sig. Nej, inte ens bollen den här gången, utan Italien får den sidan. Och dessvärre så fortsätter Sveriges offensiv lite grann på den inslagna vägen, även om det är en aggressiv move av Elin Eldebrink där som inte resulterar i någon foul. Sottana. Ress. Cinili. Zanoni. Cinili in till Ress som har Halvarsson i ryggen. Och så får Louise Halvarsson sin fjärde foul, det vi inte ville se. Det händer direkt i inledningen av den andra halvleken och då kommer hon att få gå och sätta sig på bänken. Ja, det är en chansning att låta en spelare, inside-spelare med tre foul starta den andra halvleken. Ja, men jag kanske är färgad, men de har visslat. Ja, jag vet inte hur, jag tycker hon gör det där rätt bra. Hon är med bra, hon har armen rakt upp. Det är naturligtvis kontakt eftersom den italienska spelaren hoppar framåt. Ja. Fast poängen var om det var en chansning att starta en spelare med tre foul i den andra halvleken. Nej, det tycker jag att man ska göra. Ja. Två kast sitter av Katrin Ress. Som har gjort... Jag tyckte det var viktigt att jag fick säga att jag domar var dålig. Ja. Fem raka poäng för Italien i inledningen av den andra halvleken. 6 poängsledning nu. 3 poänger från Frida Eldebrink som inte sitter. Defensiv tur av Katrin Ress. Zanoni till Sottana. Sottana får hjälp av Ress som sätter screenen, men hon distribuerar bollen istället till andra sidan. Det blir en öppen 3 poänger för Dotto och en offensiv tur genom Ress som tar ut bollen till Sottana igen. Just det vad pick and roll-spelet kan resultera i även ett öppet skott ner från kanten den här gången som missar Dotto. Zanoni. Dotto. Dotto för 2. Det är där för den offensiva returen, men ja. Sverige får bollen sidan. Det som också har varit totalt avsaknat, det är ju produktivitet eller inside-spel. Lollo sköt ett enda skott i första halvlek och det var en 3. Naturligtvis väldigt störd av sina foul som hon har plockat upp, men blir det inget etablerat inside-spel alls? Elin Eldebrink. Dotto på sig i man-man-försvar. Bägge lagen börjar den andra halvleken med just den formationen.
försvarsformationerna. Katarina Andersson till Elisabeth Engnell. Skottklockan börjar bli lite ont om nu under fem. Hon kommer att behöva avsluta det här själv. Gör det också med två poängare som hon missar. Sverige har missat samtliga skott i inledningen på den andra halvleken. Och italienskorna kan gå till anfall med lite mera ro den gången. Dotto. Zanoni. Sottana. Ja. Fint spelat in i mitten och Katrin Reff fortsätter att skörda triumfer under den svenska försvarskorgen. 14 poäng och 8 poängs ledning för Italien. 7-0 på första tre minuterna. Fint spelat av Elin Eldebrink till Khadija Andersson. Khadija Andersson, där hade vi i alla fall till ett försök. Man behöver, man behöver ju inte alltid gå till de stora centerna i insatsspelet. Khadija Andersson kan ju också användas in i den här positionen. Så Tana missar Khadija Andersson med returen. Frida Eldebrink faulas av Zanoni som då drar på sig sin tredje faul. Ja, bara för att belysa det här skyttet som inte var det bra. 3 av 11 från Elin Eldebrink och 2 av 8 från Frida Eldebrink. Det kan ju vara så att ett lag ibland skjuter som lag är rätt krassligt om man har några nyckelspelare som ändå håller där uppe. Men om både laget och nyckelspelarna inte lyckas, då är det ju köret. Vilket det är just nu för Sverige. Elin Eldebrink till Katarina Andersson. Frida Eldebrink då tar en trepoängare. Yes! Sitter slutligen en trepoängare för Frida Eldebrink. Hennes första i matchen. 11 poäng totalt för henne. Och ni ser, med den trean så är det 5 poäng igen. Och då har man helt plötsligt känning vad offensiv foul på Italien. Foul nummer 6 som heter Sabrina Cinili. Ser här i screenen. Ja, jag vet, det är katten. Gatti in då för Italien istället för Zanoni som fick sin tredje foul. Khadija Andersson, Frida Eldebrink mot Sottana. Finns inside-spelare. Där har man en spelare inside också i form av Elisabeth Engnell. Så får inte hon bollen. Khadija Andersson med ett öppet skott sätter sina fjärde poäng. Tack för det. Två skott i rad. Det vet jag inte ens om vi har sett under hela matchen att Sverige har satt. 4-0. Ett litet ryck från Sverige nu. Bara 3 poängs differens. Fortsätta med det defensiva, aggressiva försvaret för att få ta hand om bollen igen. Men det ska inte resultera i foul som det gör det foulet när Elin Eldebrink plockar upp sin andra. Sottana med inkast till Rest som petar tillbaka den till Sottana, tillbaka till Rest då istället. Sottana inside och man är så... Ja, offensiv. Ja, där får man offensiv fall på Katrin Rest som plockar upp sin andra fall. Ja, Katrin Andersson var som en ryggsäck över den här. När man är mindre som försvarsspelare så behöver man ju spela lite lägre och lite starkare. Elin Frida Eldebrink missar skott. Vi passar tillbaka bollen rakt in i banan till Gatti. Gatti till Marciandri. Marciandri missar. Sverige med chans att gå upp i ledningen. Khadija Andersson. Frida Eldebrink för 3. Sätter 3 poängen, hennes andra i rad. 14 poäng för Frida Eldebrink. Och det är inte Khadija Andersson det där. 38 lika. Då är vi tillbaka där vi började. Sottana. Där ser man vad skyttet är viktigt. Ja. Katrin Rätt skjuter ett skott som man kan låta henne få göra egentligen. Ja, 16 visst. Poäng för henne. Men då får hon i den. Och Katrin Rätt är långt matchens bästa spelare. Frida Eldebrink. Korgen mot Sottana. Ingen utdelning den gången. Rätt då med inte bara bra i... poänggörandet, utan har ju också tagit 11 returer. Mm. Snippar är väl en dubbel-dubbel i kvalspelet fram till EM här. Marciandri. Marciandri för 2. Klockrent i. Marciandri med sina fjärde poäng. Elin Eldebrink.
Sverige fick upp till 38 lika, släppte in 4 raka poäng och så defensiv foul på Georgia Sotana, hennes tredje foul, hon inte kan stoppa Frida Elderbrink. Ser också en stor skillnad på de här spotten som Sverige satt i här. Frida, när hon får träna, att hon kommer mot bollen, inte runt från en screen, inte dribblande, utan hon får ställa in fötterna och skjuta i den. Sverige då som har bytt in Stephanie Yderström. Hon fick spela sista sekunden av den första halvleken tillsammans med Ashley Key. Ja. Stefan är utpräglad skytt. Key också bra från trepoängslinjen. Zoni från Italien bjuder Frida Elderbrink på en trepoängare. Och Katarina Andersson ska ta hand om den offensiva bollen men tappar ut den över sidlinjen. Ja, hon får den nästan helt i famnen gratis. Där. Kan du bara ta den och lägga i den men får inte grepp om den. Sotana spelar vidare med 3 foul. Gatti tar upp bollen. Sotana. Här kommer screenen ifrån rest. Det där är pick and roll-spelet. Och så spelar man fint då till den andra spelaren som är Marciandri i det här fallet. Och defensiv retur av Elisabeth Agnell. Där blåste man inte foul, vilket man kunde ha gjort istället. Frida Elderbrink, Ashley Key. Ashley Key ju bort. Ja, Sotana, det där gör hon riktigt bra. Så får hon inte bollen i korgen. Men får skjuta 2 straffkast. Ja. Och det där är chansningen då när man spelar med en spelare med 3 foul. Precis som Sverige gjorde med Louise Alvarsson. Så är det då istället då Georgie Sotana som får sin 4:e foul. Och givetvis måste gå till bänken. Ashley Key har varit en injektion varenda gång hon bytt in i den här matchen. Ja, det har hon. Tycker hon har ett bra jobb i försvarsspelet på hjälpsidan och även här i anfallsspelet. Bagnara in istället för henne. Benedetta i förnamn. Ashley Key med sina 3:e poäng. Kan krypa avståndet till endast 2. Gör det också. Ashley Key med 4 poäng och det är bara 2 poängs differens. Straffkastskyttet är ju helt okej. Okay. Det är 12 av 15 för Sverige. 13 av 15 för Italien. Där finns inte så mycket att snacka om för något av lagen. Gatti. Till Marciandri. Gatti letar efter en spelare som ska komma upp från screenen. Det är i den här formen Cimili. Gatti igen. Skottklockan strax ner på 5 sekunder. Gatti hissar 3 poängaren. Missar den. Bra utblockering av Sverige. Här kommer Frida Elderbrink. Jag ser att de inte får fram den bollen tidigare. Stefan Yderström för 2 och missar 2 poängen. Ja, Ashley Key där inne och stark för den offensiva returen. Hon har med sig en foul som drabbar Benedetta Bagnara. 3:e foulen på henne. Precis, blockerar ut innan du hoppar. Nej, det behöver inte motståndarna göra. Nej, jag tänkte bara en svensk översättning. Ja, förlåt. Ashley Key med straffkast igen. Ashley Key som kommer från Atlanta. Hon gick på en high school utanför Atlanta som heter Landmark Christian som är i det området och i Georgia, hela staten, en av en riktigt bra idrottsskola för att sen flytta till universitetet på NC State som inte är så mycket sämre heller, har fina baskettraditioner. North Carolina State University och här gör hon sina 6:e poäng på straffkast och gör matchen 42 lika. Gatti. Cimili med 2 poäng. Cimili, det är ett tufft skott som hon sätter hennes 4:e poäng och Italien återigen i ledning på matchen. Sverige kommer lika men kommer inte förbi. Det skulle vara så viktigt psykologiskt för dem att få några lätta poäng så att de känner att de är förbi i den här fighten. Yderström till Frida Elderbrink. Elderbrink får med sig foul som då är på Bagnaras och det är hennes 4:e. Bra tålamod den där gången. När man letade efter Elderbrink så kommer bra in i bra hesitation. Planterar starkt. Ja, väldigt, väldigt bra. Sverige byter in Danielle Hamilton-Carter. Ner sitter Katarina Andersson och Elisabeth Engnell. In också Khadija Andersson för Sverige. Inget släktskap med Katarina. Sätter andra kastet. 16 poäng för Frida Elderbrink. Gör ställningen lika igen. Marciandri. Bra press på boll.
Återigen så är Ashley Key som står upp i försvarsspelet. Gatti. Gatti. Bra försvarsspel. Ashley Key ska ha en... Nej. Känns att man sitter med lottodragningen. Jag tyckte det var en solklar offensiv foul. Ashley Key med bra position får sin andra istället. Det där är lotteri. Se här, Gatti. Gatti springer rakt in i sin försvarsspelare. Bra position av... och det, jag tror inte domaren... Jag har svårt att läsa hans tankar, men jag tror inte han var helt visste vad han blåste för. Nej, när han blåste. Det tog en tag innan han visade vad det var för någonting. Gatti! Marciandri för tre. Marciandri med en vidrig trepoängare för svensk del. 7 poäng för henne. 47 för Italien. Frida Eldebrink. Ashley Key. Mot Marciandri. Stefanie Yderström. Key. Daniel Hamilton Carter sätter screen och rullar upp också. Den tre poängare, då ger det svar på tal. Ashley Key med 9 poäng och varav 7 av dem har kommit här i den andra halvleken. Se till att det är 47 lika. Kul att hon kliver fram och tar ansvar. Ja, så kommer en sån här visslingen. Nummer... Okay. Ashley Key för den faulen också. Ja. Lagfoul. Lagfoulen gör att Italien får skjuta 2 straffkast genom Raffaella Marciandri. Eller Marciadri heter hon, inte någonting annat. Som har spelat i Women's NBA, precis som Faria Abdi gör, Sveriges bästa basketspelerska, som spelar i Los Angeles Spark, och det är Spark, så det är alltså ett av de lagen som Marciandri har spelat. Marciandri också har spelat i. 2 poäng genom henne. Marciandri med 9. Här nu då. Stefanie Yderström missar skottet. Bollen till Julia Gatti. Mindre minuten kvar av att spela den tredje kvarten. Gatti till Marciandri. Ja. Då är det ju sån här att det är bakåtspel på Gatti som balanserar på mittlinjen. 5 sekunder kvar. Hon måste, det kommer bli ont om tiden. Marciandri skjuter med 2 sekunder kvar på skottklockan och får inte släppa den offensiva returen här. Gör inte det heller. 2-1 här nu då. Frida Eldebrink, bra. Attackerar korgen. Och det är foul då på Benedetta Bagnara som har foulat ut. Och varför jag sa 2-1 är för att den här tiden som nu är på 30,2. Man har ju 24 sekunder på sig. Attackerar man snabbt här, vilket man gjorde i Sverige, jäkligt smart av Frida. Får man ju skjuta straffar och få tillbaka bollen för ytterligare ett skott. Det här var ju där storheten med Frida Eldebrink. Ja. Bagnara var ju ute och... handlade en baguette på läktaren där helt enkelt. Hon var ju helt borta. Vad är det för bröd man handlar i Italien? Nej, det här är ju i Frankrike. Ja. Precis. Kommer unga Dotto in istället. Francesca Dotto in istället. Ytterligare 2 straffkast då för Frida Eldebrink som har fått gå till straffkastlinjen. Ja, det här blir hennes 5:e besök. Och satt 8 av 10. Ja. Men det är poäng det också. Värdefulla sådana från välgörenhetslinjen. Det är ingen försvarare i vägen. Och det är 49 lika. Tänk om Sverige kunde gå upp i ledningen i slutet på den tredje kvarten. Dotto. Hjälpsida. Dotto mot Frida Eldebrink som är bra med försvaret den gången. Screenen kommer från Cinili in mot Gatti. Gatti på korgen för 2 poäng. Giulio Gattis 2 första poäng. Har man sista chansen här. Det man kommer till ett bra avslut. Precis som du sa det här, 2 för en. Ashley Key. Tar det bort i ringkanten för Ashley Key. Och efter 3 kvart så har Italien fördubblat sin ledning från halvtid. Då var det 1 poäng, nu är det 2 poäng som skiljer. 51 för Italien, det är 49. 51 för Italien, 49 för Sverige. Vi är strax tillbaka med mer basket här på TV10.
Från den tredje kvarten där Frida Eldebrink satte två stycken trepoängare. 18 poäng totalt har hon gjort, eller är det 17 poäng hon har gjort? 17. Nej, 17 poäng har gjort. Ja, men det behöver inte stämma. 49 för Sverige, 51 är det för Italien när vi är igång med den fjärde kvarten. Italien då med Marciadri, Dotto, Cinili, Gatti och Fassina. Ta bollen, ta bollen, ta bollen! Sverige då med Elin Eldebrink. Danielle Hamilton-Carter, Khadija Andersson, Ashley Key och Frida Eiley. Khadija Andersson. Där har vi inside-spelet. Bra spelat! Det har tagit lång tid innan man hittar där att en stor spelare hittar ner till en annan stor spelare. Ja, det har tagit 30 minuter. Ja. Cinili med sin andra foul och det är två straffkast för Danielle Carter Hamilton. Eller Hamilton Carter heter hon ju. Som gör sina tredje poäng. Alla de har kommit på straffkast och kan göra matchen lika igen. 51 om hon sätter andra kastet. Kul att det är så mycket svenska på plats. Mm. Ja, det också. Bra gjort av Danielle. Som gör då att Sverige är tillbaks helt jämnt igen. Gatti. Cinili. Dotto. Dotto. Kommer ingenstans. Bra försvarsspel av Sverige här nu. Skottklockan ner på 4. Marciadri måste hissa den mot korgen. Gör det också! Bra av Sverige! Och kan fortsätta spela trots att 24 sekunders klockan ljuder. Elin Eldebrink. Elin Eldebrink hittar någonting in i mitten där. Ut till Khadija Andersson eller till Eiley. Eldebrink. Eldebrink på korgen. Får in två poäng! Svensk för ledning med 53-51. Hennes första poäng i den andra halvleken. Ja, vi ser ju skottstatistiken där. 2 av 10. Brottar i de där två i alla fall. Hjälpsida. Fassina. Gatti. Marciadri. Och så har vi en foul för armbåge på Elin Eldebrink som försöker ta sig förbi den screenen. Det är också en sån här foul som är helt... Det är bara att skaka av sig. Men jag fattar inte vad han hittar någonstans. Ja, någonstans. Tredje foulen på henne. Inför och Katrin Rättinne som har suttit väldigt länge och det kan ju vara dyrbart för. Det tackar vi för att Sotana och Ressa sitter på bänken. Gatti med bollen. Ress sätter screenen. Ress rullar mot korgen. Bra försvarsspel där. Eller hon är med i alla fall. Danielle Hamilton Carter som vinner Sverige bollen sidan. Känns som det är lite mer atletiskt, lite mer bättre rörelse med den här inside-kombinationen i svenska försvarsspelet än vad det varit med Katarina Andersson som har hamnat efter, inte kommit så bra. Sotana in då istället för Italien. Ja, som gör en timeout här, ligger i underläge. Sverige har ju inte haft ledningen överdrivet många gånger i den här fighten. Men två poäng, alltså när det är så här låga poäng så blir det så här. Sverige var i ledning med 13-10. Det är väl den senaste gången man har lett i matchen. 13-10. 13-12. Och det är ett tag sedan. Nej, men inte jag rörlig. Och så vänd ditåt så du inte vänder ifrån. Nej, det är 18 poäng på Fidel. Eller på, ja, exakt.
Sverige då med Frida Aili, Khadija Andersson, Ashley Key, Danielle Hamilton Carter och Elin Eldebrink. Frida Eldebrink på bänken får välbehövliga minuter och Sverige kan öka ut sin tvåpoängsledning. Aili. Aili tar förbi Sotana som är borta i försvaret. Och Ashley Key, de är tre. Kom igen nu! Ja, bra jobbat från offensiven. Turtal ner på golvet, ner på golvet. Ja, det är bra jobbat. Bra spel, bra skott. Fasina får ut den bollen. Marciadri mot Ashley Key. Fasina sätter screenen för Marciadri. Kommer Gatti istället då. Fasina kvar i screenposition uppe vid trepoängslinjen. Gatti tar sig förbi Aili och sen så då en foul och jag tror att den drabbar väl Daniel. Nej, eller är det Aili som kommer? Ja, vad bra. Hon gör det bra, hon kreerar, skapar bra italienska garden från toppen. Gillar spinnen, Aili går bort sig lite grann. Ett steg fel i försvaret när man blir för ivrig blir att det öppnar upp den där luckan helt enkelt för italienskan. Och Ashley Key byter ut för Sverige. In kommer Frida Eldebrink istället. Två straffkast för Gatti. Som om sätter det andra eller Sverige tar defensiv retur så kommer i alla fall Sverige behålla ledningen efter den där faulen. Sätter andra skottet gör Julia Gatti hennes tredje poäng alla i den andra halvleken. Det är första poängen för Italien i den fjärde kvarten och det har tagit drygt en och en halv minut när Marciadri byter ut. Tänkte nästan säga att Sverige hade chans att bygga en liten buffert här. En buffert i den här matchen är tre poäng. Ja, precis. Frida Eldebrink mot Ress kommer på andra tankar när hon ser henne. Khadija Andersson försöker stå Fasina i M1-spelet. Gör inte det. Istället så blir det fint spelat. Och två poäng genom Frida Aili som hela anfallet skapar. Ja, det är lite gruft där inne inside. Det är bra. Carter håller emot. Sotana. Sotana mot Elin Eldebrink. Sotana med närboll. Ress. Bollen till Daniel Hamilton Carter. Frida Eldebrink inside då till Khadija Andersson. Det blir lite förvekt den där men kommer fram i alla fall. Daniel ut med bollen till Aili. Elin Eldebrink vill operera in i mitten och tar avslutning själv med 2-4 sekunder kvar på skottklockan. Det kommer Italien genom Zanoni. Zanoni, bra försvar av Frida Aili. Den där faulen kan man nästan bjuda på. Ja, tycker lite synd att det blir för många som står och tittar på när Frida ska försöka kreera. Man skulle nästan vilja se Ashley Key och Frida tillsammans inne på banan med de två vassaste svenska anfallshoten. Ja, väldigt bra Frida framspelat efter Aili. Frida Eldebrink med 18 poäng. Ashley Key med 9 har gjort 7 i den andra halvleken. Det är 2 poäng genom Sotana. Sotana med 4 pinnar och det är en poängs ledning för Sverige. Vi har spelat 4 minuter av den fjärde kvarten. Frida Eldebrink. Frida Aili. Aili in i mitten. Passar av bollen till Daniel Hamilton Carter. Frida Eldebrink för 2 lätta och det är hennes 20:e poäng. Jag är glad att du säger att det är 2 lätta, man. Det känns inte som något skott har varit så där vidare lätt. En lätt avstånd. Ja, lätt avstånd. Sotana. Sverige 3-poängsledning. Offensive Sotana, foul. Zanoni. 3 sekunder också. Det är parkeringsplatsen för Fasina som får iväg skottet. Såklart. Och det sitter också. Martina Fasina med 7 poäng i den 2 första och andra halvleken. Efter att P-skivan gick ut där inne för henne, men domarna blåste inte. Frida Aili, Daniel Hamilton Carter till Frida Eldebrink. Kreerar mycket just nu. Öppet skott från kanten för Elisabeth Engnell som kommer direkt från kanten. Bra offensiv retur! Kommer direkt från bänken och hon är öppen in i mitten också. Ja, så kommer ut bollen. Elin Eldebrink. Det är ett jättejobb, Carter inside. Halva kvarten kvar att spela. Elin Eldebrink. Daniel Hamilton kort om för 2. Missar skottet. Där ja, och ytterligare offensiv retur. Elin Eldebrink för 3 nu. Nej!
Hon har vunnit den striden varje gång insatt. Hon är väldigt stark atlet i Carter Hamilton. Se här. Ja, ja. Möjligt att den vänster handen som viftades ut lite grann, men ja. När man fick se den reprisen så falnade patriotismen för någon sekund i alla fall. Ja, inte patriotismen, för förståelsen av för visslingen. Italien med Sottana, Gatti, Ress, som det varit ganska tyst om ett tag, och så blåser man en snabb foul på en svensk spelare som heter Danielle Hamilton Carter, som har plockat upp två snabba då. Hon fyra foul också. Det är en annan grej man ska komma ihåg i det här läget också nu. Sverige har inte bevisat någonting i världsbasket eller Europabasket. Det är lätt att blåsa fördel i Italien på den här matchen. Italien är deras förbund och deras land är en världsmakt inom basketen. Att det är väldigt lätt här i det här läget att inte se det här i någon svensk favör. Och man får ju verkligen hoppas att domarna som de ska vara inte ser något i någons favör. Men jag har förståelse för ditt resonemang. När Italien har gått upp i en enpoängsledning efter Julia Gatti har gjort sina 50 poäng. 58 för Italien, 57 för Sverige som har varit upp i en trepoängsledning. Och så blåser man en foul då på Zanoni som får sin fjärde foul. Bara andra lagfoulen. Kommer zonen antagligen. Ja, det gör han. Zonförsvarare från Italien. Elin Eldebrink. Ashley Key kommer över på hennes sida. Ashley Key med passning till Elisabeth Engnell. Ashley Key. Två sekunder kvar. Får iväg den där alldeles... Ja, får iväg den i alla fall. Och så får hon med sig en foul. Och de menar på att 24 sekunder. Klockan har ljudit. Och det där är... Ja, som sagt. Det var varit i nu så att man går tillbaka och kollar det där på tv. Ja. Kanske är bra att man inte kan göra det just här. Som sagt, mycket kända svenska ansikten flimrar förbi bakgrunden. Fassina får sin andra foul. Och Ashley Key får gå till straffkastlinjen igen. Ashley Key som har varit 4 av 4 på straffkasten så här långt. Fyra av fem. Sätter andra kastet. 10 poäng för henne. Varav 8 då i den andra halvleken. Just ställningen 58 lika. Strax bara 4 minuter kvar att spela av ordinarie speltid. Det här kan gå hur som helst. Helt öppet. Sottana. Sottana med ingen större kontroll för i 2 poäng. Det där är en riktig lirare vi varnade för den före matchen. Här gör hon 2 av matchens viktigaste poäng. Frida Eldebrink. Över till Elisabeth Engnell. Engnell vill slå sin spelare mot den. Gör det så pass att de får fram en passning till Louise Halvarsson som blir faulad där inne av Martina Fassina som får sin tredje foul. Och där är Louise. Nu räknas det som ett skottförsök som hon blir faulad, men det är bara andra gången hon försöker skjuta bollen hela matchen. Det är bra av Engnell att kliva igenom. En bra fint av Lollo. Och straffkast då för Louise Halvarsson som missar första kastet. Sverige med 1 av 3 på slutfasen här. Louise Halvarsson som spelade sin klubbbasket gångna säsongen i Cagliari. Men de kom sist i den italienska ligan. Här sätter i alla fall sitt första poäng i matchen. 59 för Sverige, 60 för Italien. Italien med 4 lagfall. Du ser att Sverige skjuter nästa gång den italienska som faulade. Det är inte en offensiv fall. Sottana. Sottana är stegfel. Missar skottet i alla fall och Sverige får bollen sidan. Förstår inte riktigt att man inte kliver upp i pick-and-rullen när Sottana spelar. Man kliver ner bakom den stora spelaren, vilket gör att hon alltid får chansen att gå på avslut. Marciadri inför Italien. Marciadri med 9 poäng. Bästa poäng plockar Katrin Ress i Italien med 16. Hon har överglänst i matchen av Frida Eldebrink som har satt 20 poäng så här långt. Elin Eldebrink, Ashley Key, inne med Elisabeth Engnell, Louise Halvarsson och Frida Eldebrink. Ingen foul, ingenting på det skottet när Ashley Key går på korgen och missar istället då. Kommer Gatti för Italien. Zanoni.
Sanoni som spelar med fyra foul. Rest på korgen, ingen blåsning den gången. Och det är en tur för Sverige. Tre minuter kvar nu av den fjärde kvarten. Frid Eldebrink med vågat passningen nej, i mitten. Nej, steg fel. Och Kiva också precis där. Ja, det är bra att man kliver fram och försöker göra ett snabbt uppspel. Det är bra sprunget av Lolo, men de måste ha ordning på fötterna. Vi är ju så ovana att se stegfler överhuvudtaget eftersom det är så mycket NBA just nu. Där är det en icke-regel. Ja, där är det bara att dra en lott ur hatten när de blåser för att inte blåsa. Gatti kommer fram med bollen till Zanoni. Zanoni till Sotana. Sotana fintar tre poängar, men Ki behåller fötterna på backen. Marciadri för tre. Och Ress tar den offensiva returen. Louise Halvarsson skulle givetvis ha tagit den. Men det gjorde hon inte. Utan Italien får börja om dem med 2,5. Knappt kvar att spela av ordinarie speltid. Gatti mot Engnell. Zanoni. Här kommer Sotana. Bra försvarsspel av Elin Eldebrink som håller Sotana borta ifrån bollen. Skottklockan ner på 5 nu. Gatti opererar in mot korgen. Marciadri. Offensiv fall. Igen är det Key som kliver in och läser den. Och Gatti med sin första foul. Det blir dessvärre inga straffkast för Sverige trots att det är femte lagfoulen på Italien i och med att de hade bollen. Kan det aldrig bli det, utan man får straffkast vid lagfoul om man innehar bollen själv eller om inget lag har kontroll över bollen. Mm. Lite märklig regel egentligen. Att inte... Varför ska man inte få straffkast bara för att det är en offensiv fall? Ja, vi struntar det nu. Vi tar den diskussionen i studion efter matchen. Frida, okej. Då kommer du av två. Vi vänder och sätter skrinen. Attackera och poppa. Okej. Vi vill attackera henne och inte. Om hon är på dig, då kommer du av. Så att den som har Sotana på sig går den höga skrinen. Repere, non dagli coppia. In attacco. Stiamo giocando solo per andare a finire in un picchero. Invece lavoriamo pugno, ma pugno, lavoriamo bene sul blocco. Arriviamo alla fine col post che sale alto. E il picchero qua, ordine assoluto. Fortsätta med pick-and-rollen ifrån Italiens anfall. I Sverige så vill man då attackera Giorgia Sotana som alltså har fyra foul. Men man ska nog ta det man får. Ja. Sluta bekymra sig om vem som har fyra foul eller inte. Ja. Sverige med bollen. Underläge med en poäng. 60-59. Strax bara 2 minuter kvar av den fjärde kvarten. Frida Eldebrink. Attackerat. Ja, med bollen mot just Sotana. Sotana tar hand om den. Det här är ett läge där Sverige måste få ett defensivt stopp. Framförallt så måste man båda bollen nu komma till avslut varje gång. Man kommer bara få en 4-5 till avslut här i den här matchen. Zanoni, Sotana. Ress finns inside. Ress sätter screenen för Sotana. Sotana till Ress. Ress kommer rättvänd och gör 2 poäng för Italien. Fint spel av italienskorna. Det är press för Sverige nu. 18 poäng för Ress. 3 poängs underläge. Engnell. Frida Eldebrink. Modotto. Engnell. Engnell med en passning som är på gnällen in i mitten och faulen är på Zanoni som då har faulat ut. Ja, Lolo får gå till Louise Albersson till straffkastlinjen för 2 skott och så viktiga. 81 sekunder kvar av fjärde kvarten. Louise Albersson som vi pratat om tidigare då med en av flera med rötter då i Södertälje. Yderström och systern Eldebrink är ju flera. Louise Halvarsson fördubblar sin poängskörd. Och viktigt straffkast här. Nej. Missar det. Offensiva returen når så nära Engnell. Och Sverige vinner tillbaka bollen genom Frida Eldebrink. Dotto försvarar på henne. Bra screen av Halvarsson. Eldebrink till Ashley Key. Ashley Key kan operera in i mitten mot Sotana. Får inte foulen med sig. För trångt. Ytterligare en turnover. Man kommer inte till avslut. Eller Marciadri var det väl hon anföll mot, inte Sotana. Ja, nu behöver man stoppa. Sotana. Sotana in i mitten. Sotana stannar och skjuter 2 poängaren. Missar den. Louise Halvarsson med defensiv retur. Ut med bollen då till Frida Eldebrink. Frida Eldebrink
mot Sotana, driver mot henne, får nej, ingenting med sig. Det är Regnell där från offensiva returen, men når inte det, kastas ut över sidlinjen. Rätt intention, bra att man attackerar tidigt för att få ytterligare en chans. Men Frida kanske skulle kunna samla upp sig lite till innan avslutet. Rafaela Maciadri lämnar över bollen till Sotana som spelar med fyra foul. Strax bara halvminuten kvar av fjärde kvarten att spela. Skottklockan ner på 10. Sotana får hjälp av Ress som sätter screen. Öppnar upp för Sotana som går för avslutningen. Jag förstår inte varför man backar där. Av Sotana som sätter sina 8:e poäng. Och det är en liten matchboll för Italien genom det. De före matchen har gjort 8 poäng alla i den andra halvleken och för upp Italien i en 4-poängsledning med bara drygt 21 sekunder kvar av ordinarie speltid. Nu ska det till ett under om Sverige ska vinna den här matchen. Ett under. Steff, get Lolo. Bettan tar in den. Ashley här. Elin här. Frida här. Steff, du håller här. Okej, och più secondi possiamo fare anche fallo. Okej? Non subito, non subito, non tu fallo. Attenzione, aiutiamo lei che quando falli e non facciamole attaccare sul fondo. Chiaro, cambi. Ja, man ska ha en stjärna i laget och man ska ha en stjärna som vill kliva fram, ska kliva fram. Och det har Italien i Giorgia Sotana som när det som mest behövs gör en, sätter 2 poäng för en liten matchboll. Nu måste Sverige få 2 snabba poäng, helst 3. Men måste få poäng snabbt där. Ja. Bägge lagen i lagfall. Väldigt kvickt avslut. Attackera. Frida Eldebrink. Frida Eldebrink mot Sotana. Hela vägen. Sotana kan inte spela någon annan försvar med tanke på att han har 4 fall. Sverige får en chans till med 16,5 sekunder kvar. Och då har vi ytterligare en timeout. Och nu kan ju italienskorna kan ju låta Sverige driva runt bollen och också faula på dem. Så att man bara skickar dem till straffkastlinjen för maximalt 2 poäng. Elin tar in den. Bästan, du sätter skrinen här. Okej, kom lite högre upp. Frida går runt. Även om det är sol nu, okej, då går vi kör ändå. Okej, så då är det bakre spelaren i zon som vi skriner. Då måste du Antoni passa lite tidigare, Elin. Okej, här uppe, sätt skrin ifall att vi inte har någonting så att vi kan få in den. Ferma, ferma. Attenzione alla rimessa adesso, Candy! Se fanno canestro faranno sicuramente fallo sistematico. Martina va via, palla in mano a Giorgio, a Mascia. Okay. Ja, det gick värdefulla sekunder utan att Sverige fick några poäng. Sett ur Italiens försvar som kommer in med Sverige då. Sotana givetvis spelar vidare med sina 4 foul. Frida Eldebrink är den som ska få bollen nu. Man fortsätter i man-man-försvaret. Måste få in bollen också. Frida Eldebrink! In med den då! Får 2 straffkast med 15,7 kvar. Ja, nu kommer det bli tredje faulen. Alltså, det kommer inte bli tredje faulen. Utan nu kommer det förmodligen bli ganska mycket faulande i slutet av matchen. För man måste ju chansa i Sverige. Trots att Italien har lagfall så måste man ju få stopp på klockan. Klockan är just Sveriges största fiende. Där Frida Eldebrink gör sina 21 poäng. 3 poängs differens. Vilket gör att om Sverige vinner tillbaks bollen så kan de vinna fighten. Sätter andra kastet också, så viktigt för... Det är italienarna timeout naturligtvis som har fotat in bollen på offensiva planhalvan. Men nu finns det ju olika varianter i Sverige. Man kan inte låta klockan gå ut. Alltså, nej, det är mindre 24 sekunder kvar. Så det kan man inte. Man kan spela aggressivt, men man kan också välja att inte... Man måste faula. Man måste få stopp på klockan. Man måste också chansa. Jag vet inte om de har koll på vem som är den sämsta straffkastskytten i Italien. Det tror jag inte man har. Men man tror inte man ska skicka Sotana till straffkastlinjen. Och jag tror att man kommer att försöka göra det. Man kan chansa en gång på att försöka sno naturligtvis in kasten. När man passar in målet. Lycka
lyckas inte det, vilket antagligen kommer att göra, då måste man falla direkt. Ja, bettar du framför inkastaren, hoppa och gör det svårt, okej? Okay? Och om den kommer in så kan du gå dubbla också. Byter alla skrids, eller? Byter alla skrids, okej? Det är svårt att komma tillbaka till det. 11 av 45 på två poängerna för Sverige. 11 av 45 för 24%. Ändå så är man så här nere. Men det var just det. Förlåt, 11.46. Det var just det. Inkast för Italien. Alltså det gäller ju att få bollen i korgen. Det är det hela sporten går ut på. Ja. Dott om inkastet. Sotana faular man. Och givetvis, det är Sotana som kommer att få bollen. Och det är Sotana som får gå till straffkastlinjen för att skjuta två straffkast. Ashley Key med hennes tredje, med sin tredje foul. Och Italien då, Sotana, hon har inte skjutit några straffkastar. Det räcker som sagt med att hon missar hon en, för finns det fortfarande hopp. Det gör hon också. Det finns hopp för Sverige. Sätter man en trea... Rätt uttagning. Ja, kan ju missa en till. Ja, okay, absolut. Sotana med kastet. Missar han också. Sverige nu med chans att vinna matchen. Eller tar den till förlängning. Kom igen nu! 10 sekunder kvar. Frida Ödebrink, öppen i och mitten! Och ända! Sekunder kvar. Straffkast för Frida Ödebrink fram till 64 lika. Jag tror de skulle lägga i den här faktiskt. Ja, fast hon blev ju ganska ordentligt köttad där. Ja. Av Dotto. Konstigt vore annars. Nu vet du det. Inget är mer spännande än verkligheten. Frida Ödebrink med 23 poäng. Hon har gjort det hon ska ha offensivt. En poäng till och det står 64 lika med 6,7 sekunder kvar. Och då får man absolut inte faula i Sverige. Nej, hon missar andra kastet. Kamp om bollen och det är uppkast. Vem ser bollen då är i svensk äg med 3 sekunder kvar. Chans då för Sverige att avgöra med 3 sekunder kvar. Och för en gångs skull så kan vi tacka den här appealen då som possession error som finns alltså när det gäller att vilket lag som ska få bollen. Att man, den går varannan gång vid uppkast situationer eller början på respektive kvart. Ja. Ja, det har varit roligare att lyssna på vilket anfall som Lasse Johansson sätter upp istället för vilken depp som defensiv som Ricchini kommer att sätta upp. Ja, det har varit så skönt som det där straffkastet. Ja, men det är 3 sekunder att sätta en tvåa på och det känns nog skönare om vi sätter det 63-65. Vi måste blicka framåt, inte bakåt. Bettan, du skriner Frida rakt ut, okej? Okay? Om de byter, för det då kan du kolla in där. Det kommer få en fall och få två straffkast och gå till straffkast. Om de byter så antingen där eller där, okej? Okay? Vi behöver bara bli faulade eller få iväg ett skott. Att få iväg ett skott, alltså ni måste sätta skottet också, gode Lasse Johansson. Det räcker inte bara med att få iväg ett skott. Det är väldigt, väldigt bra på den offensiva returtagningen av Ignell och Key. Otroligt aggressivt. Sverige med inkast vid sidan. 3 sekunder kvar. En poängs underläge mot Italien i inledningen av EM 2013 i Frankrike. Elin Eldebrink med inkastet till Frida Eldebrink som går på korgen. Det är inte fallet, det är blockad istället. Och matchen är över. Sverige förlorar med en poäng. Jag förstår att de vill attackera korgen. De kanske faktiskt skulle ha tagit det där helt öppna skottet som hon fick direkt i hörnet. Men det kunde inte ha blivit ett bättre läge för Sverige. Nej, med 3 sekunder kvar. Underläge med en poäng. Att ta bollen till korgen, få iväg ett skott. Men det lyckades inte. Och det kan... Stämt vad det blir på det här sättet. Svårt att lasta Frida Ödebrink för det här nederlaget. För att hon producerade trots allt 23 av Sveriges 63 poäng framåt. Men det här är... Och en bitter förlust för Sverige inleder EM med att förlora med en poäng mot Italien. 63-64. Men det återstår mycket basket i den här turneringen. Ja, visst gör det. Otroligt synd att man inte dels sätter straffen alternativt när man fick det fantastiska läget inte på idén.